Jajamensan, hejsan alla glada och hjärtligt varmt välkomna ska ni allihopa känna er till program nummer 19 i våran intervjuserie Tombolan. Och nu hoppas jag innerligt att ni har det riktigt bra där hemma i höstmörkret. Förra programmet så gästades jag av min stora skådespelaridol. Och nu förstår ni så kommer jag gästas av min stora programledaridol. Har jag världens bästa jobb eller har jag världens bästa jobb? Svaret är ja! Han är en av Sveriges mest folkkära programledare. Under årens lopp har vi bland annat sett honom göra stora direktsändningar, gripande intervjuer och lättsam underhållning. Och säg den i Sverige som inte har koll på de klassiska orden. Har du tänkt klart? Ingen tvekan. Numera kan han förutom programledare också titulera sig författare. Han har nämligen skrivit den här boken, Våga vara modig. Det är en oerhört stor ära för mig att få säga hjärtligt varmt välkommen till ingen mindre än Rickard Sjöberg! Och nu mina vänner, kommer han! Tjena Johan! Tjenare, varmt välkommen Rickard! Tack. Nu har du ner i den sköna fåtöljen. Ja! Vad är det för låt? Ja, nu får vi se. Det låter 80-tal, 90-tal, 80. Ja, kan du den här alltså? Ja, det tog en slut bara för det. Ja, det gjorde ju det. Har du lite koll, vad kan det vara för låt där? Det är från en film, 80-talsfilm. Ja, eller hur? Det kändes 80-tal. Ja. Det var ju mycket Whitesnake och Bon Jovi och sånt där på den tiden. Men det här var inget av det, tror jag. Nej, det var det inte. Nej. Det är ju från Karate Kid 1 från 1984. Vi syftar ju på You're the Best. Ja. Varmt välkommen, Rickard. Det är så oerhört glad att ha dig här. Tack så mycket. Det är kul att vara här. Ja. Och som sagt, vi ska ju ha ett lättsamt och gött samtal här idag, har jag tänkt mig. Jag ska göra mitt bästa. Ja. Jag tror inga problem överhuvudtaget. Jag har bullat upp lite här. Vi har tillbehör, vi har vatten och godis. Ja. Nu är det så här att det är ju... jag lever efter någon slags 5-2-diet. Jag har ingenting med kolhydrater och protein att göra och sånt där. Utan kakor, bullar och godis. Så jag håller mig borta från allt det där 5 dagar. Och så överdoserar jag i 2 dagar. Ja. Och det här är ingen kakbullgodisdag. Sicken så otur. Det här är ditt, Johan. Ja, men sicken otur. För jag hade nämligen förberett. Jag ska bara knäppa med fingrarna så här. Och vips så kommer det in någonting som du verkligen älskar. Glass! Oh! Men det är ju... kan du inte synda en sån här dag? Nej, det går inte. Men kan du ställa in i frysen igen? Så kommer jag tillbaka. På söndag eller lördag. Underbart. Ja, men underbart att ha dig här. Ja, jag är så oerhört glad. Så här i början av våra intervjuer, Rickard. Ja. Så brukar alltid våra gäster få göra en liten enkel livskurva. Ja. Och då jobbar vi med lycklig, okej, sådär och ångest. Ja. Då hoppas vi inte att vi hamnar så mycket där nere. Men nej. Det tror jag inte. Det är livet liksom. Ja, ja men precis. Mm. Så jag ger dig pennan. Oh, ja. Men innan du startar så ska jag passa på och säga till alla tittare att Rickard föds den 12 augusti 1969 i Södertälje. Och han växer upp i Tyresö och Växjö. Hans familj bestod av mamma Marianne, pappa Arne och 2 år äldre systern Rebecka. Du är så påläst. Ja, men det ska man vara när man har en sån underbar gäst hos sig. Självklart, Rickard. Varsågod för katten. Ja, jag börjar med ångest. Nej, det tror jag inte. Jo, för det var så faktiskt att jag... när jag föddes så bröt jag revbenet på min mamma. Okay. På något sätt så sparkade jag sönder ett revben på den. Okay. Och hon straffade mig direkt genom att knäcka nyckelbenet på mig. Det har jag fått veta efterhand. Ja. Okay. Men jag pekar in några såna här låg- och höjdpunkter först, tror jag. Så var det bra. Sen 76 flyttade vi till Växjö. Då hamnade vi på sådär typ. För att det var ju, alltså att flytta när man då är en liten grabb och ska börja skolan. Ja, det var 7 år när du flyttade ja, till. Ja, precis. Till Växjö. Ja. Från Tyresö. Och då blir kommer stockholman va? Prata så här, det funkar inte när jag är i Växjö, vet du. Nej, pratar de som Ravelli allihopa. Jajamensan. Ja. Prata som Andy Pimmeshofer.
Ja, precis. Känner du honom? Ja. Ja. Jag är god vän med hans bror, Paul. Ja, André och jag har spelat basket tillsammans i Trelleborgs IF. Ja, jag misstänkte det. Ja, misstänkte det. Han och jag spelade i Sveriges sämsta basketlag. Det är sant. Okay. Det fanns tre divisioner på den tiden. Nu kommer vi in på väsentligheten med samma här. Ja. Tre divisioner. Vi låg sist i vår division. Och av alla tredje divisionslag som låg sist så hade vi sämst poängskillnad. Och här så att Sveriges sämsta basketlag. Mm. Ja, men någon ska ju ha den titeln också. Sen var det så här att en av mina få livskriser hade jag dagen innan jag fyllde 20 år. Så det måste ju då betyda att det här hamnar lite fel. Säg att den här ska vara där. Där ska den vara. Och då kan jag säga att då måste det varit 89 här någonstans. Livskris, då var det ångest ja. Alltså. Därför att då var det så att jag insåg att jag kommer inte bli fotbollsproffs. Nej. Jag kommer inte bli tennisproffs som jag hade velat. Varför så ung att inse det, tänker jag? Jag skulle fylla 20 år och jag tänkte att jag har inte kommit någon vart. Liksom. Division 4 i fotboll, det fanns ju 16-17-åringar som spelade i division 1. Liksom. Ja. Och jag insåg väl att nej, jag är för gammal redan. Jag är inte ung och lovande längre, jag borde ha kommit längre. Så då var det som att någon typ av bolllivsdröm försvann där. Mm. Men innan dess så kan jag säga att då hade jag ett år som var fantastiskt. Men det året inleddes med lite livskris också. Jag ska återkomma till det. Ja. Och sen så har du varit här uppe. Det är lycklig där. Ja, precis. Jag börjar peka in de här lågpunkterna. En skilsmässa är ju aldrig roligt. Nej, 2012 där. Ja, precis. Det var ett skitår verkligen. Ja. Så den hamnade där. Där har du lågpunkterna kan man säga. Och däremellan har det varit ganska bra tycker jag. Det har varit, nu kommer det berömda Rickard Sjöberg. Det är en bra barndom. Ja. Och så 76, ja det var ett snabbt dipp när vi flyttade till Växjö där, men sen blev det bra igen. Ja. Och sen 86, då flyttade jag till USA. Ja, det gjorde du, det ska vi prata om för 17, men ja, vad bra att du nämner det. Som utbytesstudent. Ja. Det året inleddes faktiskt. Santa Maria! Ja, precis. Oh, men jag inledde året med att flytta till Atascadero. Jaha, ja. Som var en liten cowboystad, en liten det var en by. Och jag var tvungen att byta familj efter bara ett par månader, för att det var kris i familjen som jag hamnade hos. Så det var ett djupt dipp där. Jag vad är det? Ensam i USA. Liksom. Ensam i USA. Mina föräldrar hade flyttat till Botswana. Mm. Det tog 2 veckor för ett brev att komma fram. Det kostade 20 kronor minuten att ringa. Och 20 kronor på den tiden var, jag vet inte vad det var, 60-70 idag kanske. Ja. Så det var svårt. Ja. Men det var ju bara början på det året. Sen var det ett superår. Ja. Fantastiskt år. Och sen flyttade till mina föräldrar i Botswana, fyllde 20 år och hade en livskris för att inte kunde bli fotbollsproffs. Upp igen, du ser. Ja. Men sen, sen var det väl lycklig här, men så, sista tiden här på mitt första äktenskap, det var kämpigt alltså. Mm. Och så ner i gruvan här, mm. Men så vet man aldrig. Så ett år efter det så träffade jag min nuvarande fru. Det gör du. Ja. Annika. Och då är vi här igen. Ja, definitivt. Ja. Oj, alltså jag... Kanske ännu längre. Alltså, Rickard, och det här säger jag... Nu har jag rättat mig efter din skada. Ja, men alltså, jag säger inte det här för att fjäska, men det här är faktiskt den mest detaljerade livskurvan hittills. Så det, du gick in för den här uppgiften. Förlåt att jag... Nej, inte alls. Du ska inte be om ursäkt. Bra jobbat alltså. Du... Mm. Rickard för 17. Oj, här välter vi saker. Ja. Allt kan hända i direktsändning. Du, Rickard, jag tänkte börja med en härlig fråga. Hur ser en vanlig dag ut för dig? Det är jätteolika. Ja. Ja. Därför att jag är ingen 9-5-jobbare. Nej, det är du inte. Utan när vi har inspelningsperiod för Postkodmiljonären, och det kan man säga håller på från november till och med april. Då åker jag på inspelning i Göteborg. Ja. Där vi spelar in våra program och då kan vi spela in 5 program på en dag. Ja. Och så
tillbaks till hotellet, käka, sova, ladda inför nästa dag och så på att igen. Så, och det är ju dränerande dagar, verkligen. Det förstår jag. Men efter att ha förberett programmen, spelat in programmen, ett visst efterarbete på programmen, då får jag ofta ganska bra perioder att vila upp mig på. Mm. Däremellan, ja. Däremellan. Mm. Och så håller det på då, november till april. Så i slutet av april, då har vi spelat in hela årets program faktiskt. Det är ett sånt spännande. Ja. Och sen resten av året, då kan det vara öar av, det kan vara en grannyra där, det kan vara en reklamfilmsinspelning där. Det kan vara reklamfoto, det kan vara interna konferenser eller förmånstagarfester eller olika saker. Men är du en morgonmänniska eller är du en kvällsmänniska? Går du upp tidigt på morgonen? Nej, jag är mitt emellan. Jag är ju över 50 så jag ligger inte och drar mig liksom till 9-10. Jag vet inte om jag, när jag sov så länge. Nej. Senast. Utan om jag har sovmorgon då går jag upp klockan 8. Annars brukar jag gå upp vid 6:30 med barnen liksom. Ja. Och jag är, ja, kanske går och lägger mig med vid 11-12. Mm. Träning är ju extremt viktigt för dig. Jag ser ju, jag sitter ju väldigt nära dig. Så du är en väldigt vältränad herre. Ja, du lägger mycket tid på träning. Jag brukar försöka hålla igång 4-5 gånger i veckan. Med det är bra. Saker. Jag tränar styrketräning ett par gånger. Så jag är väldigt förtjust i min roddmaskin. Ja, men låt oss prata om det. Ja. 2017 ja. Så vinner du för 17 SM-guld. Tillsammans med SM-maskinrodd med Anders Bakeus. Ja, precis. Och han är ju då Sveriges bästa roddare. Ja. Och det var en rolig historia där. För att när Annika och jag gifte oss. Då fick vi en dag tillsammans med Sveriges bästa roddare Anders Bakeus. Ja. I present från en av våra vänner. Och det började med att vi rodde på maskinen på förmiddagen. Sen käkade vi lunch och sen rodde vi på vatten på eftermiddagen. Och efter den här dagen så sa Anders här till mig att vet du Rickard, du kan ro. Inte på vatten då förstås. Men på maskinen är du ganska duktig. Vatten var jättesvårt. Ja. Så att om jag ger dig ett träningsschema, sa han, kan du följa det då? Ja, det kan jag försöka göra. För i sånt fall så kan du göra ro SM i roddmaskin. Han såg vilken potential han hade. Och då är det så 2000 meter, man kopplar ihop två stycken maskiner efter varandra, både digitalt och fysiskt. Så man sitter och åker på en släde fram och tillbaka så här. Och det testade vi och vi körde i vintervåren 2017 och jag var tillräckligt bra för att inte sinka honom för mycket kan man säga. Så vi gick och vann det där faktiskt. Ja, men nu är inte det här en jättestor sport får man ju komma ihåg. Nej, men SM-guld. SM-guld ska vi inte underskatta. Riksidrottsförbundets vingar så att jag tror jag kom 12 eller något sånt där och var ungefär 30 deltagare i singelklassen. Ja. Så det var ja, men det är allvarligt talat så jag är väldigt stolt över det där. Men det ska det vara extremt hård träning här också för kroppen. Ja, det är tufft. Det ska man inte absolut inte säga någonting. Det är, tränar ju hela ansiktet, hela kroppen. Hela kroppen egentligen inte så mycket bröst, men annars så är det ben, det är rygg, det är mage, det är armar, det är rubbet liksom. Ja, jag är så himla glad att du är tränad, Rickard. Mm. För nu har vi kommit fram till en liten härlig... Nu ska du få dra in någonting. Uh-huh. Och du kommer dominera, för nu ska du köra med enhandsfattning. Bicepsen ska få jobba. Okay. Det ligger ett snöre där. Du ska få dra in en tombola här. Oj. Till en liten vignett som kommer här. Jajamensan! Han kör med en hand. Inga konstigheter. Mattan här. Ja. Den... Är det? Jajamensan, som det proffset är så fixar han mattan också. Ja. Inga konstigt. Men det var inte så tungt, eller? Nej, det var inte det här. Vi överdrivde lite där. Men nu måste man... Ja, titta här. Det är bara att snurra på denna tombola. Ja. För i den där tombolan så ligger det ett antal bilder på personer som du på ett eller annat sätt har en relation till. Okej, vad spännande. Jajamän. Och din uppgift nu, det blir att ta en bild i taget och prata om dessa personer i ungefär 2 minuter. Okay. Som det tv-proffset du är, så är det inga problem. Ja, du får styra mig. Ja, men innan du startar, Rickard, så gör vi så här. Vi bryter för reklam, givetvis. Psst, sorry att jag stör. Mitt i intervjun. Jag vill bara göra er uppmärksamma på att vårt underbara YouTube-program sponsras av KCA Media.
Och KCA Media, det är ett företag som hjälper små företag att växa i bland annat sociala medier. Gå in på www.kcamedia.se för all tänkbar information. Stort tack för att ni sponsrar oss, KCA. Men nu åter till intervju. Och där är vi tillbaka. Ja, vad fort det går. Ja. Varsågod, Rickard. Vi plockar en till, vet jag. Du tittar inte där. Jag tar den bara. Jajamensan. Det blir alla tider. Alltså, den här programpunkten brukar gästerna tycka är rätt roligt faktiskt. Okay. Som vi har hittat på. Agneta Sjödin. Ja. Det här är ju... Ja, titta. Absolut. Ja, precis. Agneta och jag... Eller var så här. När jag började på... Jag började min tv-karriär kan man säga på TV4 Sydost. Och det var, har du en klocka som går? Ja, det är den, funderar på hur vi, ja, det, ja, det är rullat. Och det var i Växjö då. Ja. Och det var 1993, 1994 så fick jag frågan om jag ville bli hallåa på TV4 Riks, ja, över hela landet. Och det ville jag. Då var Agneta Sjödin hallåa. Och min första kväll på TV4 var, ja, den var ju traumatisk och underbar samtidigt. Ja, det kan jag tänka. Fruktansvärt nervöst. Och jag kom väl i mål på något sätt, även om jag så här, efterhand insåg att särskilt bra var det inte. Jag måste bara få ställa en snabb fråga där innan du fortsätter. Manuset, var man tvungen att kunna det i huvudet eller fanns det någon form av fusklapp? Ingen prompt, utan vi hade papper. Ja. Och då var min tanke så här att det blir inget bra om jag lär mig. Jag kunde allt utantill, ja, men jag planerade ändå in nertitt. Därför att det får inte se för läst ut. Nej. Om jag bara glor rakt in i kameran och då blir det inget, det blir inget bra. Nej. Men om det är mer trovärdigt egentligen om jag läser halva texten här inne och så kommer det, MASH kommer sen på slutet av kvällen. Men hörni, vi börjar med det här programmet och det är faktiskt Martin Örnroth som tar oss med in i Lingostudion, varsågoda. Det blir mer trovärdigt liksom. Jag håller med. Så det var så vi gjorde. Men efter min första kväll där, i slutet av den, kanske framåt 11:30 på kvällen, så får sändningsproducenten ett samtal in till kontrollrummet. Och säger, Rickard, det är till dig. Ja, okej. Okay. Ja, morsan ringt eller något sånt där. Ja, Rickard. Ja, hej, det är Agneta Sjödin. Ja. Jaha, hej Agneta, vi hade knappt träffats då liksom. Du, Rickard, jag vill bara säga att du sköter dig fantastiskt bra. Välkommen in i gänget. Och jag började ju nästan skaka av glädje. Det betydde ju oerhört mycket för mig. Förstår det. Hon var ju legend redan från start på TV4. Och sen dess har vi på något sätt följt varandra på TV4 och genom TV-världen. Jag har varit gäst i Fångarna på fortet några gånger och vi har stötts på varandra där. Och sen nu senast för halvår sedan, så gästade jag henne i... Agnetas nyårskarameller har du varit. Ja, där brukar jag vara med också. Ja, det är ju ständigt inslag där. Ja, men gästade henne i hennes podd. Ja! Faktiskt. Ja, Så in i själen. Så in i själen heter Jätteintressant. Den. Jätteintressant. Ska också ha reklam för alla tittare. Så nu har jag dragit över. Ja, väl talat. Mm. 2:53, men ska vi ta en till? Ja, det gör vi. Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag. Om du vill så. Ja, gärna. Ska vi se här, vem döljer sig bild nummer 2? Här har vi Sandra Dahlberg. Sandra Dahlberg, mycket girls nu. Mycket girls. Sandra och jag träffades första gången 1999. Ja. Och det var häftigt, för jag var då programledare för Sveriges Lucia. Ja, just det. Som fanns på den tiden. Ja. Och där vi utsåg en Sveriges Lucia helt enkelt. Genom ett tv-program där det var, jag tror, 10 kandidater som jag intervjuade. Och som vi gjorde roliga grejer tillsammans med. Och handen på hjärtat så var för det mesta de här tjejerna, vad ska man säga, stöpta i ungefär samma form. Mm. Det var väldigt långt och lockigt och de var supertrevliga och de ville, ungefär som i Fröken Sverige, göra massa goda saker och rädda världen. Och nu låter det som att jag raljerar, men jag beundrar alla de här sidorna. Mm. Så det handlar absolut inte om att raljera på något sätt. Nej. Men Sandra skilde ut sig.
Hon skulle köra snöskoter och hon, det var riv och tag, kom nu hit och kom nu dit och på Klimpfjäll, där gör vi så här, ja. Det var roligt. Ja, men hon är en lättsam och härlig tjej. Ja, funktansvärt roligt. Och sen så skulle det bli så att vi faktiskt började jobba ihop många, många år senare när hon blev vinstutdelare i Postkodlotteriet. Och jag programledare. Så att vi jobbar fortfarande ihop. Ja, det gör ni. Hon passar ju som handen i handsken till det här jobbet. Ja, hon är fantastiskt bra på det. Jajamensan. Sandra Dahlberg. Rickard, ta en sista. Ja, för 17. Ja, där sparade jag in några sekunder faktiskt. Ja, det gjorde du. Ja. Full koll. Inga konstigheter alls. Tänk om vi skulle kunna plocka en gube nu då. Ja, vi får se. Då får vi se vad som händer här. Putte Nelson. Ja. Ja. I love him. Ja, det är ju jag med. Ja, från Växjö. Vetlanda. Jaha, från början Vetlanda. Ja. Men Växjö, han är körslaget. Ja, nej, men jag tror att det är nog mest Vetlanda faktiskt. Okay. Ja, jag tror inte det är så mycket Växjö. Det är John Lundvik. Du... Ja, jag får. Ja. Hur visste du att jag tänkte på... Därför att de är extremt lika. Ja, det är, ja, men 17. Det blandar jag ihop. Det är bra, bra uppredning där. Suren. Putte och jag är också kollegor. Han är också, precis som Sandra, vinstutdelare i Postkodlotteriet. Ja, vi har kommit jättebra överens och kommit nära varandra på många sätt. Och han och hans fru Johanna har en väldigt fin tradition. De brukar bjuda in till adventsmingel som jag varit på flera gånger. Och en gång så sa jag vet inte om vi kan komma. Vi har besök av mina föräldrar som du nämnde då, Arne och Marianne. Ja. Så det blir kanske lite svårt. Ta med dem! Aha. Ja visst. Så vi åkte dit hela gänget och Putte spelar ju fantastiskt piano. Ja, det gör han verkligen. Min pappa spelar ju väldigt mycket piano också, så att de hade ju något att snacka om där. Ja. Ja. Sen blev det väl lite sång där också kan jag tänka mig. Ja. Du gillar att sjunga lite, Rickard. Jag kanske inte gillar jättemycket, men min fru tycker om att sjunga. Hon sjunger ofta. Ja. Vi ska dra en allsång lite senare här. Det ska vi ha. Cut it out. Tack så hemskt mycket, Rickard. Underbart, jag kommer knäppa med fingrarna igen och så med lite trolleri så ska denna tombola flyttas bort från och med nu. Att titta. Vad händer i studion? Jag har ingen aning. What's happened? Är det Mattias här ute som... Nej, men det tror jag inte. Nej. Det är någon annan som sitter och trycker. Nu ljuger du. Nej, skulle jag aldrig göra. Vi har två gubbar i studion. Det kan vara den ena. Eller den andra. Du, Rickard, du var inne lite granna på din uppväxt när du gjorde din fantastiska livskurva för en stund sedan. Men jag tänkte ändå att vi skulle prata lite uppväxt. Ja. Du växer upp i ett kristet hem. Ja. Jajamensan. Mm. Och på vilket sätt har det präglat dig som människa? Ja, det är svårt att svara på kanske. Det är svårt eftersom jag aldrig varit med om motsatsen. Så att Nej. Säga. Utan det är det här jag har vuxit upp i. Som du ser där på livskurvan så tyckte jag att jag hade en väldigt fin barndom. Underbara föräldrar. De håller ihop fortfarande. 80-81 år gamla. Oh, hur länge har de varit tillsammans? Ja, det är ju över 50 år. Alltså, så att det är ju... Ja, det är respekt. Ja, det är verkligen respekt. Jag tror att... Ja, så var min barndom. De tog med mig till kyrkan. Ja. På samma sätt som... Jag vet inte vad du är intresserad av, allsång förstås då. Så att om jag är också intresserad av kyrkan. Ja. Då har vi det också, Jim. Ja, precis. Men låt oss säga att du inte var det. Utan du tyckte om bara allsång och musik, evenemang och såna här saker. Då skulle du ta med dina barn till sådana evenemang. Och det är klart kyrkan präglade mig. Ja, för man får ju med sig vissa värderingar. Ja, som brukar vara gängse i de flesta församlingar. Ja. Så är det. Mm. Hur var det med vänner och så under uppväxten? Hade du många vänner? I Stockholm var jag så liten så att där hade jag väl några dagiskompisar, men om vi tänker Växjötiden här och när jag växte upp i Växjö så hade jag ju en bästis som heter Claes Thunblad. Okay. Ja, jag tror han var, om han var politiker i typ Sollentuna eller något sånt där. Många, många år senare. Men Claes och jag, vi under några år där på högstadiet, då hängde vi ihop så här. Ja, tack då. Han hjälpte mig med en fruktansvärt viktig sak. Jaha, det måste du berätta om. Min första tjej. Ja, men det där är väl viktigt. Ja, jag gick och spanade in Lena som gick i Claes klass. Ja. Claes Thunblad.
Och Lena var ju då kompis med Milo som också gick i Klas klass, och jag sa till Klas att det här måste du ordna på något sätt. Jag måste lära känna Lena. Alltså. Så då kom vi överens om att Klas, Milo, Lena och jag skulle gå på bio. Och det här var ju slutet på 80-talet, jag gick i sjuan eller vad det var. Och under den här bion som var E.T. Jaha, ja. Ja. Fråga mig inte vad den handlar om eller om den var bra, för att jag hade helt andra tankar. Ja, det förstår jag. På den här bion. Jag tänkte ju bara egentligen på när ska jag lägga in stöten. Liksom. Ja, det är ju det. Man sitter och tvekar. Visst, alla har gått igenom det här. Kanske inte på en bio, men första kärleken. Det är stora grejer. Apropå mod, jag sa att du var inne på min bok där. Mm. Det tar faktiskt upp den här historien. De flesta har en speciell upplevelse kring första kärleken. Hur man förbereder sig jättelång tid innan och samlar information för att vara liksom hyfsat säker på att det här kommer landa rätt. Men riktigt säker kan man inte vara ändå. Kan man aldrig vara. Och så till slut, efter 45 minuter in i den här filmen, så la jag min hand på hennes. Och så väntar jag. Och den väntan, den här 1,5 sekunden. Den är lång. Den är fruktansvärt lång. Ja. Men efter 1,5 sekund ungefär så flätade hon in sina händer i min hand. Och ja, sen var vi ett par. Och det blev början på... Det blev början på 3 månader. Sen ja, tog men, slut. Ja, är man sån? Men! Men det är viktigt. Det är viktigt tillfälle i en människas liv. Liksom. Det är det. Ja, och Claes hjälpte mig med det. Mm. Jag har tyvärr inte tid att berätta om när jag och Mattias gick på dubbeldejt. Det hinner vi tyvärr inte berätta om, tittare. Vi får ta det lite vid sidan också. Skolan är ju som sagt väldigt intressant att prata om, tycker jag. Ja, vem var du i skolan egentligen? Jag var inget intellektuellt monster. Det var du inte alltså? Nej, jag var okej. Okay. Ja. Jag var helt fokuserad på fotboll och basket och tennis. Jag tyckte om bollar. Jag hade mycket plikt i mig och att göra rätt. Mm. Och jag såg till att inte göra mina föräldrar besvikna genom att klara skolan hjälpligt. Just det. Jag fick godkänt liksom. Men medvetet så fick jag inte mer än godkänt oftast. Nej. Utan jag låg strax över godkänt där för att vara på den säkra sidan. Och sen ägnade jag så mycket tid som möjligt åt träningar och fotboll, tennis, basket. Liksom. Men allt det här kan man säga, det intellektuella släppte för mig efter mitt utbytesår i USA, som 1986-87. Då var det som att när jag var där, huvudet vaknade lite grann. Så här. Jag blev intresserad av sammanhang och historia och svenska, matematik och allt möjligt. Amerikansk historia som jag läste där. Och så året efter mitt utbytesår, då flyttade jag tillsammans med mina föräldrar som då bodde i Botswana i Afrika. Flyttade jag ner till Afrika och läste på korrespondens där. Det betyder att man går på svenska skolan, får uppgifter skickade till sig från Hermods i Malmö. Mm. Så där satt jag i Chaborone och i Botswana läste andra och delvis tredje året på den svenska gymnasiekursen samhällsvetenskaplig linje. Liksom. Ja. Och de flesta, jag kanske hade 6-7 lärarhandledda timmar i veckan. Ja. Och de flesta av de lärarna, de var inte lärare ens. De var medföljande män eller kvinnor till biståndsarbetare. Så de bara såg till att vi fick våra uppgifter, de samlade in uppgifterna, skickade dem till Sverige, fick tillbaka dem och här, du, rätt eller fel liksom. Så med andra ord så var det ett sätt att studera som var extremt mycket frihet under ansvar. Mm. Här har du dina uppgifter. Skriv dem. Se till att få bra. Och samla in den information du behöver för att kunna klara av det. Och i början på våren sen så åker du hem till Sverige, till Malmö. Och så har du en tentaperiod på de ämnen som du behöver tenta av. Just det. Och det skulle för min del vara då socialkunskap och naturkunskap. För de tog slut efter andra året på gymnasiet. Och det var en 3-årig linje det här. Men jag sa så här, men jag tentar av matte och engelska också. Det också? Hela gymnasiekursen. Oh, yeah. Ettan, tvåan, trean.
Och då var det så, då åkte jag hem till Malmö och så fick jag ett prov. Och det provet var avgörande för hela gymnasiebetyget. Okay. I matte, engelska och socialkunskap och naturkunskap. Ja. Så sån var jag i skolan då. Det var då det vaknade på något sätt. Och det där sättet att studera passade mig väldigt, väldigt bra. Men det är ju faktiskt väldigt bra tänkt. Implementera det i skolväsendet. Frihet under ansvar. Ja, jag men det passar inte alla. Nej. Långt ifrån alla. Men det kanske kan behövas en liten, i den pushen, i den riktningen, att man gör någonting så får man någonting också, så att säga. Det är ja, och jag tror att det är viktigt om vi pratar skola att det finns olika vägar att gå. Att det är det definitivt. Det här var mitt jättebra för mig. För någon annan är det värdelöst. Det gäller att hitta det unika. Ja, precis. Och det, jag är jätteglad att jag fick den här möjligheten att läsa på det här sättet. Då arbetade jag fram en egen studieteknik också. Som jag bär med mig än idag faktiskt. Försöker implementera på mina barn, men de slår dövöra till. Lever i en annan tid. Ja, nej, men, och det handlar om att när jag hade en bok att lära mig. Ja. Som hela gymnasiekursen var i vissa ämnen där då. Ja, då läste jag igenom boken först. Mm. Jag bara läste. Mm. Jag brydde mig inte om att försöka komma ihåg. Nej. Och sen läste jag igen och strök under det som jag uppfattade som viktigt. Jag försökte inte komma ihåg. Nej. Och sen tog jag de här anteckningarna och skapade frågor och svar av dem. Det vill säga, jag tog ett papper och så skrev jag fråga och så skrev jag ett svar. Fråga, svar. Jag försökte inte komma ihåg. Nej. Och sen så läste jag in de här frågorna och svaren på ett kassettband som det fanns på den tiden. Maxell. Ja, ja. 90. Och jag läste fråga, jag läste svar. Jag försökte inte komma ihåg. Nej. Och sen när jag hade det här kassettbandet så gick jag omkring och lyssnade på det här. Dagarna ända. Morgon, förmiddag, lunch, eftermiddag, kväll innan jag skulle gå och lägga mig. Det bara gick runt, runt, runt. Jag försökte inte komma ihåg. Och vad blev resultatet tror du? Du kom ihåg. Jag kom ihåg. Ja. Och inte någon gång försökte jag egentligen, satte jag den pressen på mig att det här skulle du komma ihåg, Rickard. Jag har använt mig av exakt samma studieteknik. Ah. Det är high five på det. Det är sant, alldeles sant. Ja, då var jag inte först kanske. Jo, det var jag. Det här var på 80-talet. Revolutionär var det. Men jag tänkte så här, när man är 13, 14, 15 år i skolan. Jag jobbar ju också själv i skolan. Ja. Då ser man ju rätt tydligt att det finns en hel del ungdomar som testar saker. Bland annat alkohol, rökning och snusning. Mm. Var du någon person som testade något sånt också vid den... Den. Jag och Claes Thunblad. Ja, han igen, ja. Vi konfirmerades 1982 eller 83 tror jag. Då rökte vi vid ett par tillfällen ute i skogen när de andra satt och fikade saft och bulle. Är det sant? Ja. Herre. Vi provade. Ja. Ja. Och när vi kom hem därifrån så testade vi att snusa också. Du vet, det var ett par, tre gånger för mig som var det bra. Mm. Och... alkohol. Ja, det måste du berätta om när du liksom, när dina kompisar tar med dig liksom hela vägen när du är så där 23, 24 och tar den här historien, för det är väl första gången du är full. Ja, första och enda gången. Ja, exakt. Alltså jag attraherades aldrig av snuset eller tobaken och röka eller alkohol, för jag tyckte det smakade så vedervärdigt illa faktiskt. Ja. Dessutom har jag några så här incidenter med vänner till familjen som har burit sig illa åt i min närvaro när jag var barn. Mm. Och som, jag tror att det satte ganska djupa spår i mig. Att smaken i kombination med de här händelserna gör att jag ville inte vara med om det där. Och mina kompisar på högstadiet, de upptäckte ju som normala ungdomar alkohol. Mm. Och i gymnasiet... jag ville inte det. Jag attraherades inte av det. Nej. Det var verkligen... jag hade noll intresse. Och jag insåg då, och jag insåg inser ännu mer nu, att det är väldigt ovanligt. Det är det. Men jag såg inte poängen med det. Tyvärr får man säga att det är väldigt ovanligt. Ja, men det blir ju bra människor av de flesta i alla fall. Men för mig så passade det inte. Nej. Och det är allt jag kan uttala mig om. Att jag levde på ett sätt och lever på ett sätt som jag tror är bra för mig. Mm. Men sen när jag läste på journalistlinjen på Södra Vätterbygdens folkhögskola många, många år senare. Det här var alltså,
precis innan vi skulle gå ut där. Det måste varit 91? Då... Nej, det måste varit, ja, 91-93 gick jag där. Ja. Men det måste varit då våren 93. Så då skulle jag vara 23-24 år. Jag skulle fylla 24 år det året. Då blir det riktigt vin och groggar och grejer. Ja, men då sa jag till mina två bästa kompisar, Andreas och Thomas, att nu vill jag testa. Och jag vill göra det under kontrollerade former, mer som ett experiment liksom. Så att vi låser in oss i en lägenhet, vi tar en middag och så får ni ta mig hela vägen. Ja, det var lite spelkommande när historien är rolig. Nej, men och det blev ju så då att de gjorde jättefin middag, vi spelade musik och det var ett glas vin till maten, det var två glas vin, det var tre glas vin till maten och redan där började jag känna att nu händer det grejer här. Jag flyttar på huvudet. Men ändå är det kvar i mitten på något sätt. Det är jättemärkligt. Och sen efter det, utspritt under kvällen, så var det groggar och tequila och såna här saker. Till slut skulle jag skulle göra armhävning. Jag blev väldigt vis. Jaha, tydligen. Just det. Jag satt i Thomas fåtölj där i hans lägenhet och skulle berätta för Thomas och Andreas hur det ligger till i världen. Ja. Så här är det med det här. Och så här är det med det. Ja. Nu lyssnar ni på mig. Ja. Så, ni behöver inte undra mer. Nej. Det är så här det går till. Jag vet allt. Ja, jag vet allt. Och sen skulle jag visa hur en riktig armhävning ska göras. Okej, det är också min son. Och det blev noll. Noll armhävningar. Jag föll som en... Och Jesus Kristus. Ja, det var slutet på kvällen sen. För sen somnade jag. Typ korsfäst i Thomas säng. Med Thomas på ena armen och Andreas på andra armen. Så, ja. Men det där var inte heller, alltså jag kan känna att jag fick vara med om alla stadier. Mm. Och självklart så skulle de flesta säga att ja, men det där är ingen bra upplevelse. Nej, det är det inte. Men jag kommer ihåg de första stadierna av berusningen. Och inte ens de var någonting som tilltalade mig egentligen. Nej. Så jag kände att det här kan jag ha eller mista det. Så varför ska jag då lära mig att konsumera något som jag faktiskt inte tycker om varken smaken eller resultatet av. Jag kom fram till att för mig så passar det bra att vara helnykterist. Och så är det. Jag funderar på, du jobbar ju i en bransch som är, får man säga, det är väldigt mycket produktioner som man, när man är klar med den så kanske man går ut och festar och såna här saker. Har det varit svårt för dig under liksom ditt arbetsliv att inte dricka? Inte Nej. Du har aldrig mötts av några du dricker ingenting och så? Jo, det har jag. Ja. Men det är inte svårt. Nej. Det stör mig inte. Det är, något ska man ju prata om. Liksom. Så att det, de flesta verkar tycka att ja, det är intressant, jaha, du dricker inte, varför då? Så att det är det självklara att man ska dricka på något sätt. Ja. Och inte tvärtom. Men, och det säger ju, det får vara som det är med det. Det är så vårt samhälle ser ut idag. Det är så folk lever. Så det får jag stå ut med. Jag har gjort mitt val och jag står för det. Sen kan jag tycka att pratar man för länge om någon sak, om en sak... Oavsett vad det är. Det spelar ingen roll om det är alkohol eller bandy. Liksom. Prata för länge om bandy så det är inte roligt efter en stund. Nej, nej, det är sant. Det är sant. Med vissa undantag kommer på. Ja, vi kan dra många historier om det. Ja, nej, men, så då kan jag känna att efter att ha pratat om varför inte jag dricker alkohol om ett tag. Så nu är det uttömt. Om personen som jag pratar med då själv är onykter. Då känner de inte den där gränsen, utan då maler man ju gärna på sådär. Och då brukar jag säga såhär, ja men en normal såhär festkväll brukar det vara dags för mig att lätta och vid 11:15 ungefär. För det är då det brukar såhär... Exakt, för då går det bara neråt. Och jag brukar vara i baren ibland och beställa mjölk. Mm. Och det vet jag att du också händer ibland att du tar en liten mjölk i baren. Ja. Och vi har en bar öppen i studion faktiskt. Är det så? Ja, den kommer ju här. Förhoppningsvis kommer då mjölken. Som ett ja, det är levande bevis på. Ja, tack. Hur är det med ryggen, Mattias? Ja, det funkar väl med lite mjölk. Ja. Det är protein. Ja, precis. Lite proteiner. Men jag... Eller juice, eller en cola, eller en Loka, eller en Ramlösa, eller något sånt där. Det går att dricka mycket i en bar. Ja. Och ibland så ber jag bartenderna, men
surprise me. Gör en virgin av någonting. Mm. Och det tycker de är ganska roligt. Gör en drink med lite så här, som det lever lite kring. Ja, men då får de ju jobba också bort. Precis. Testa ja. Nya. Ta en liten klunk där för 17. Ja, skål på det. Ja, skål. Skål ni också. Jag tror jag ingen mjölk mer så här. Jo, vi har ju varit inne på ditt år i Santa Maria, ja. Kalifornien. Mm. Lite granna där. Och det året blev väldigt viktigt för dig. Ja. På många sätt. Ja. Och hitta dig själv och sådana saker. Ja, det var bra. Och efter det året så åker du till Botswana. Mm. Och efter Botswana, ja. Då är det dags för dig att avsluta dina gymnasiestudier, Rickard, ja. På Gränna, ja. Riksinternat. Ja. Och just internat har ju omgetts av lite rykten. Vi har ju Lundsberg som har synats ganska ordentligt i sömmarna, ja. Och Gränna också. Var det någonting som du märkte under din tid där, att det förekom konstigheter? Alltså, på min tid, slutet på 80-talet, då fanns det tre riksinternat. Ja, Lundsberg. Lundsberg, Sigtuna, ja. Och Gränna. Ja. Och Lundsberg har ju alltid egentligen omgärdats av en massa rykten och en massa rykten om penalism och inskolning och såna här saker och hierarki och så vidare. På den tiden ansågs Gränna vara den minst hierarkiska och penalistiska internatskolan. Mitt år på Gränna var fantastiskt. Och det berodde både på Grännaskolan och de husföräldrar och lärare som jag hade där. Det berodde också en hel del på mig, tror jag. Ja. Att jag tror att jag är ganska bra på att anpassa mig. För det fanns saker på Gränna som andra hade jättesvårt att anpassa sig till. Mm. Bland annat så hade vi man fick inte vara ute hur länge som helst. Mina föräldrar bodde utomlands. Det här var mitt hem under det här sista gymnasieåret. Ja. Vi var tvungna att vara hemma vid en viss tid. Och var vi inte det, då gick det skallgång. Liksom. Då skulle vi dra oss in. Det var så. Ja. Det var läxläsning varje vardag. Vilket betydde att mellan om det var 4 och 5 eller 5 och 6 i en timme så var man tvungen att vara på sitt rum. Dörren var tvungen att vara öppen och man fick inte ligga i sängen, var tvungen att sitta vid sitt skrivbord. Och husföräldern gick omkring och tittade så att man verkligen läste. Och det här kan ju folk uppfatta som ganska jobbigt och så här, övervakande och det har med integritet att göra såna här saker. Mm. Jag uppfattar inte så. Jag tyckte att men vad bra. Det är samma för alla. Det är lika bra att sitta här och pluggar. Det är ingen som gör något roligt nu i alla fall. Nej. Utan alla sitter och pluggar. Men då använder jag den timmen till att plugga. Ja, men vad hände om man inte pluggade för det? Vet man vad som hände då? Nej, det fanns ju ingen lista på bestraffning på det här sättet. Utan det var ju bara, då tog man tag i det och försökte hjälpa den här eleven. Mm. Så funkade det på Gränna. Det var väldigt, väldigt konstruktivt och positivt. Det var ju spännande däremot. För vi var ju väldigt sportiga på vårt elevhem. Och Grännaskolan var väldigt duktiga på den tiden på sport. Och vi spelade volleyboll, innebandy och bordtennis och såna här saker. Och då var det ett utbyte varje år mellan Grännaskolan, Lundsberg och Sigtuna. Ja, det här året, gick ett åt. Ja, det var gick ett åt. Det här året så var vi på Lundsbergsskolan och besökte dem och hade utbytet där. Och då fick vi se hur de levde. Mm. Och någon kväll satt vi och tittade på tv tillsammans med killarna på det elevhemmet då, som vi fick bo på. Och så rätt vad det var så ställde sig alla killarna från Lundsberg upp. Ja. Och vi sa, vad är det som händer? Då har husmor kommit in i rummet. Då är det givakt. Då är det givakt. Ja. Då står man upp och välkomnar husmor på det här sättet tills hon säger, ja, varsågod och sitt. Så det var ordning och reda. Och när vi skulle äta mat, då gick vi på två led. Ja. Utanför matsalen samlades man och gick på raka led. In i matsalen, och i matsalen var det ett jättelångt långbord. Där vi fick sätta oss. Och förstaårseleverna, de fick ha händerna så här på bordet. Andraårseleverna fick ha armarna så här på bordet. Och tredjeårseleverna, de fick lägga upp om de ville. Hela underarmen. Men innan man började äta, då satt alla sig till rätta.
Och ena änden av långbordet där satt husmor. Och vid andra änden av långbordet satt troman. Aha. Det vill säga förtroendemannen. Ja. Han som var lite ledare på det här elevhemmet. För det mesta en tredjeårselev. Och när allt var tyst och i ordning, då nickade husmor till troman. Och troman sa, gode Gud! Ja. Och sen sa alla andra, välsigne maten! Amen! Jaha, och sen var det bara börja. Och sen fick man börja. Ja, ja. Så jag får ju lite bilder av ondskan. Alltså jag kan inget annat säga att det kommer upp lite bilder. Ja, men och den är väl Gios berättelse om internatskolan som lades ner. Stämmer. Solberga. Berga. Jag tror att den heter det. Ja, ja just det. Så, ja, det var mitt intryck av Gränna och Lundsberg. Vad big difference där du såg av Lundsberg. Ja, det tycker jag. Ja. Nu är inte Gränna ett riksinternat längre. Nej, det är det inte. Nej, det är en vanlig skola som man, jag tror inte man kan bo där längre. Nej, jag vet faktiskt inte. Nej, det är ingen internatskola. Men kul längre. Att du ser tillbaka på en härlig tid. Ja, verkligen, verkligen. Och efter Gränna så är det dags för dig att göra värnplikten, Rickard. Och det sker då som vapenvägrande flygplatsbrandman på Bromma flygplats. Ja. Och det var självklart för dig att inte bära vapen. Ja, det var det. Och jag kan ju på något sätt förstå. Jag förstår ju att man kan inte lägga ner försvaret rätt upp och ner på det här sättet. Att det skulle skapa en väldig instabilitet. Och man kan ju måla upp olika situationer i livet. Där, hur ser du på det här, Rickard? Mm. Är det rätt eller fel att använda vapen här? Jättesvårt alltså. Då kände jag så här att jag ville sträva efter fred som alla. Mm. Och jag ville sträva efter fred där vi inte riktar vapen mot varandra. Och det här att göra vapenfri värnplikt, att lära mig att rädda liv, att släcka bränder, det var mitt bidrag till den typen av fred. Sen förstår jag att den andra sidan, om man ska kalla den så, vill ha fred. Fast de inser på något sätt att ja, skit kan hända och vapen behövs i vissa sammanhang. Mm. Och det tror de på. Mm. Och jag förstår båda sidor på något sätt. Det är väldigt svårt det där. Men jag är jättenöjd med mitt val som jag gjorde då, än idag. Ja, för vi ska komma ihåg att på den tiden så var det väl ännu fler personer som faktiskt fick göra militären än vad det är just nu. Ja, alla skulle ju mönstra. Och när du mönstrade så fick du då begära vapenfri tjänstgöring. Och jag kommer ihåg att jag inte ens tog upp det här trägeväret från bordet som de ville att man skulle ta upp för att se om man var högerskytt eller vänsterskytt. Utan jag sa att jag avstår från det för jag kommer söka vapenfri. Mm. Ja, och om psykologen som man hamnade hos då för att motivera sin hållning, om psykologen inte köpte ens argument, då riskerar man att åka i fängelse. Så är det. Oj då, så ja. Pass alltså. Ja. Men nej, men de tyckte att ja, det är bra. Vi sätter dig på Arlanda för grundkursen 6 veckor och sen ut till en av Sveriges flygplatser och det blev Bromma flygplats. Mm. Ja, det är gött mos, Rickard. Du och jag, vi har en hel del gemensamt när jag läste på om dig, aha, kan jag säga. Bland annat så är det ju så att vi gillar sport båda två. Mm. Och människor gillar vi också. Mm. Och dessutom så har vi båda två gått på en folkhögskola. Ja. Ja, dock inte samma, ska vi säga till tittarna. Vilken gick du på? Jag gick på Vimmerby folkhögskola. Ja, och läste? Fritidslärarlinjen. Bra. Sen älskade jag så otroligt mycket att vara kvar där. Så jag var faktiskt 5 år och läste alla möjliga kurser som fanns. Oj. Det berikade mitt liv. Ja. Jag blev oerhört inspirerad. Och du gick på Södra Vätterbygdens folkhögskola. Ja, i Jönköping. Ja, jajamän, 1991 till 1993. Journalistlinjen. Och den tiden, den ser du tillbaka på oerhört positivt. Ja, alltså jag tycker jag har haft det bra. Ja, det är bra. Ja, USA, Botswana, ja, Gränna, lumpen, Bromma. Ja. Ja, jag gräver inte efter något dåligt, men jag vill lyfta glädjen. Ja, nej, men det var 91 till 93 och journalistlinjen som sagt. Och första året så läste man
allt egentligen. Allmän journalistik, svenska, historia, radio, tv, tidning, journalistik. Väldigt bred, brett första år. Och sen andra året då fick man välja om man ville koncentrera sig på tv, radio eller tidning. Mm. Och jag valde, när det var dags att välja, radio först. Jaha. För jag tyckte att det var fantastiskt roligt. Vi hade sådana Nagra-bandspelare på den tiden. Det var precis innan DAT-bandspelarna kom. Så Nagra-bandspelare, det är alltså rullband helt enkelt. Och man åkte, stack ut med en rullbandspelare och intervjuade folk. Och då finns ju ljudet rent fysiskt på det här plastbandet. Som man då gick in i studion med. Och så rattade man fram och tillbaka. Jag kunde höra exakt där på det här plastbandet börjar T-et i tror du vi ska, och så vidare, en mening. Så här. Ja, men jag kan flytta på den meningen. Mm. Och lägga den meningen där borta istället innan vi börjar prata om de här sakerna. Så då satt jag hörlurar så. Och så där är T-et. Så tryckte jag på en sax. Så klipptes det av och så drog jag ut så här. Och så hörde jag slutet på meningen. Klipp. Sen hade jag meningen i min hand. Ja, jag var otroligt fascinerad av det. Ja. Och gjorde många, för mig, jätteintressanta radioinslag under den tiden som jag gick på Södra Vätterbygdens folkhögskola. Och det här fick mig vilja göra radio även andra året då. Det här fick ju tv-läraren Thomas Tegnér. En av dem som söp mig full. Jaha, va? Ja. Okay. Ja, han var lärare. Lärare? Ja. Oj, hur står det till på den skolan? Det kanske spontant... jag inte skulle ha sagt. Nej, det där får vi kanske kliva bort. Ja, det här fick... Nej då, det tål han. Han har slutat där för länge sedan. Men... det här fick han nys om att jag hade valt radio. Och då gick han till mig. Rickard, vad håller du på med? Ja, vadå? Ja, du har ju valt radio. Ja, jag tycker det verkar intressant. Jag tycker det är jätteroligt. Du ska gå tv. Ja. Med mig. Jag är tv-lärare. Mm. Nu går du och väljer om. Okej. Okay. Jag blev lite paff så här. Men så började jag fundera. Oh, det kanske är lika roligt det. Och vad rätt han hade, Thomas. Det var han som liksom styrde in mig på tv-världen, kan man säga. Ja, och sen hösten 1993 så får du anställning på TV4 Sydost i Växjö som programledare och reporter. Mm. Men det är ju som programpresentatör och TV-hallåa som hela svenska folket får upp ögonen för den mediala förmågan som Rickard Sjöberg besitter. Mina vänner, nu ska ni få höra ett litet ljudklipp på hur det kunde låta när det begav sig. Ja. Varsågod. Sylvie Gerard har tidigare mest arbetat som assistent åt privatdetektiven Nick Slaughter. Men när vi träffar dem ikväll så får hon vara med om ett livsfarligt äventyr som verkligen sätter sina spår. Öga mot öga med en man som hotar att skjuta henne tvingas hon ta sitt livs viktigaste beslut. Och plötsligt tycks den tropiska hettan i Tropical Heat hetare än någonsin. Kommer du ihåg Tropical Heat? Nej. Var du ens född? Jag är född 82, så det är frågan när det kom. Ja. Men det här är ju nostalgi för mig alltså. Och jag måste säga att jag är kanske lite bakåtsträvare. Men jag tyckte att det var bättre förr. Men man ska ha en tv-hallå inom varje program. Mm. Det var proffsigt gjort, Rickard. Tack. Mm. Nej, men det var ju på den tiden var det ett sätt som alla kanaler egentligen använde sig av för att profilera kanalen. Man valde på något sätt hallåer efter det man ville utstråla och instruerade och skolade oss efter det man, ja, och klädde oss allt möjligt. För det skulle vara varmt, det skulle vara välkomnande, det skulle ofta vara med glimten i ögat. Vi skulle känna oss som en del av familjen på något sätt. En del av, en av tittarna, en del av Sverige. Och det här skulle man ju då göra på exakt det antal sekunder som man hade blivit tilldelad. Och ofta var det mellan 25 och 40 sekunder. Ja. Så man visste, okej, nu kommer det här programmet. Där har jag 32 sekunder att fylla. Och då skrev man en text. Och så tajmade man den. Och så, det roligaste när det gäller att tajma sin påa, det var jag med om en gång när TV4 livesände Stadskampen.
Ja, vilket program det var. Eller hur? Ja, ja. Ja. Statskampen åkte runt i Sverige och det var så här, en torgfight mellan olika städer som skulle samla in allt från luftmadrasser till att springa och köra fyrhjulingar på torg. Och det var en massa tävlingar. Så här. Och det här programmet skulle jag påannonsera på plats i Helsingborg, ja, just det här, som mötte någon annan stad. Och några timmar, eller någon timme innan vi skulle sätta igång, så säger bilproducenten till mig så här: du Rickard, om jag ger dig 32 sekunder, kan du läsa din på exakt 32 sekunder? Inte 33 och inte 31. Ja, men det ska nog gå bra, så. Varför undrar du? Jo, därför att jag har bokat svenska flygvapnet. Så det kommer 3 stycken Viggen. Ja. Och flyger över torget. Och de här killarna, de är otroliga. De kan tajma på sekunden. Att precis vid ett exakt klockslag så kommer de passera torget. Och jag vill att du ska vara klar med din på exakt efter 32 sekunder. För efter 33 sekunder, då kommer de. Ja. Okej, sa jag. Ja, men lite puls där. Ja, då ska jag försöka lösa det. Och så repar jag. Och jag måste ha satt det på exakt 32 sekunder. För precis när jag var klar, då kom med sista ordet. Mina damer och herrar, välkomna till Statskampen. Ja. Då kommer det. Då kom de. Ja. Det var häftigt. Ja, det förstår jag. Fram till 2001 så jobbar ju du som TV-hallå programpresentatör. Och parallellt med det så gör du en hel del andra program. Till exempel Sverige runt, Fyrans fredag, Helgens historia, Skärgårdsjuck. Nej, Skärgårdstugga, jag skojar bara. Om du var vaken där. Och det var du verkligen, Rickard. Jättebra. Och inte minst När och fjärran. Ja. Och När och fjärran, det blev väl en väldigt stor språngbräda för dig? Ja, det var ju något som pågick under flera år där. Jag tror jag gjorde mitt första reportage i Sydafrika. Det var ett reseprogram som, ja, det var nog, jag var med från början där, 96 tror jag. Och höll på då fram till, jag tror jag kanske gjorde mitt sista reportage 2002-2003. Han är fantastisk alltså, du kommer ihåg alla namn och grejer här. Tack, vad snäll du är. Ja, tack, bra. Tusen tack. Bra research. Och jag tror jag gjorde ett 100-tal reportage under de här åren i säg 25-30 länder. Mm. Det var ett fantastiskt arbete, men det förändrades på den tiden som jag reste i slutet på 90-talet. Då var vi 2 stycken som åkte. Det var en stor, tung betakamera som fotografen hade på axeln. Och vi var 2 stycken bara som var ute. Jag var då som reporter ansvarig för egentligen både manus och framförande. Och att snickra ihop reportaget på plats helt enkelt. Och välja vad vi skulle göra. Mm. Mycket research var ju förstås gjort på förväg. Så vi åkte runt bland olika grejer som var förbokade. Men väl på plats så får man ju ta vissa beslut liksom. Mm. Och vi släpade väskor och belysning och ljud och ljus och allt möjligt. Sen i början på 00-talet där, då blev det mer och mer såna här kameror som ni använder. Något lättare än beta, ja. Små saker, och det skulle vara liksom rörligt, det skulle vara färre vykort som vi kallar det, när vi ställer upp och väntar på solnedgången. Kunde satsa en timme på det och få det perfekta solnedgångskortet på Seychellerna när solen liksom bara dallrar och brinner i havet när det går ner mellan klipporna. Liksom. Det där försvann mer och mer. Det blev mer och mer bråttom att få hem reportagen. Och varje dag var kostsam för produktionsbolaget som ville få hem oss så snabbt som möjligt. Ja, till slut så 2003 då någon gång så tyckte jag att ja, det var dags. Ja, du slutade med flaggan i topp. Ja, jag slutade egentligen efter en väldigt, väldigt tragisk händelse. Jag var med på ett reportage som jag skulle göra i Dalarna i Njupeskär. Där vi skulle isklättra i ett fruset vattenfall. Där guiden som var fäst i ena änden av repet och jag var fäst i andra änden av repet, ett 50 meters rep. Guiden klättrade halvvägs upp för det här fallet där vattnet fortfarande forsade på baksidan. Satte yxan i isen och
ett stort isblock som han stod på helt enkelt. Lossnade och han föll ner bakom och dog. Fruktansvärd händelse. Verkligen, ja, verkligen. Så att efter det så man tappade lusten. Jag hade rest färdigt. Och då TV4 var fantastiska. De öppnade dörren till sporten för mig. Ja. Så jag fick börja göra sport istället. Och det ska vi komma in på, men innan dess. Det känns otroligt hedrande att få sitta och intervjua dig, Rickard. Du har ju intervjuat idel storheter genom åren. Ett litet axplock av dem du intervjuat, bland annat hittar vi ju Harrison Ford, Pierce Brosnan och David Copperfield, för att nämna några. Och jag är lite intresserad av alla du har mött genom åren. Vem har varit allra trevligast? Och inte minst har du ju träffat kronprinsessan Victoria många gånger. Vem har varit allra trevligast av alla som du har träffat? Ja, alltså de flesta har varit väldigt, väldigt trevliga. Så det är svårt att rangordna någon. Vem känner du att du kanske har kommit närmast? Jag tycker att det en av de som var roligast att intervjua var Emma Thompson. Den brittiska skådespelerskan. Oerhört känd. Ja, och hon var verkligen en varm och närvarande person. Och jag intervjuade henne i samband med Postkodlotteriets förmånstagarfest. Vad kan det ha varit? 2016-17 eller något sånt där. När hela Berns är fyllt av 500 människor som alla har med välgörenhet att göra på ett eller annat sätt. Från 50 olika organisationer. Det är en rätt häftig känsla att vara i ett sånt rum faktiskt. För där sitter det människor som gör riktigt, riktigt bra grejer för världen. För djur, människor och natur. Mm. Varje dag. Det är deras jobb. Det är deras jobb. Och de gör det varje dag, vecka ut, månad in, varje år. Det är häftigt. Och där satt vi på scen och pratade om en det ena och en det andra. Men mycket av hennes aktivism egentligen. Hon har gjort en del resor för Greenpeace. Och det fick hon berätta om. Och hon var väldigt varm och närvarande. Hon stannade här liksom, mellan henne och mig. Och jag fick ett jättefint kort av henne i efterhand sen, som hon skickade via Greenpeace. Där hon tackade för intervjun på scen och tyckte det var jättetrevligt och sådär. Så det var... paret Clooney var också väldigt, väldigt trevliga. George Clooney och Amal Clooney. Och där var... Respekt, Rickard. Ja, men respekt Clooney kan jag säga. För att till de båda två. För George då, som är ju den stora, en av världens största filmstjärnor. Liksom, han var ödmjuk. Han insåg på något sätt att i vår familj så är det min fru som står för hjärncellerna. Det är hon som gör det viktiga. Det är hon som är människorättsaktivist eller advokat. Och det är hon som kan få stora saker och ting hända. Det jag gör, det är ingenting jämfört med henne, sa han. Det jag gör är att jag kan använda min uppmärksamhet och min berömdhet till att rikta strålkastaren på sånt som jag tycker är viktigt. Eftersom att du är så pass känd. Så att du kan... Precis. Det var väldigt fint. Väldigt bra. Och som du nämnde, intervjuerna med Victoria var väldigt... Det var i slutet på 90-talet. Där. 98 gör 98 och 99 eller sånt där. Ja. Två stycken var det. Vi var två unga människor som, och jag var ju fortfarande ganska, jag har jobbat på tv då i 6-7 år kanske, men det var väldigt bra och intressanta samtal tycker jag. Ja, det stod ju till och med i tidningarna att ni hade ju inte bara pratat utan hade hänt andra grejer också. Ja, det är olyckligt det där. Det spreds falska rykten och det är... Dit vill jag inte gå igen. Nej. Om vi vänder på steken, vem av alla du mött har kanske varit minst låt oss säga sympatisk, trevlig att ha att göra med? David Copperfield. Okej.
Och det är bara baserat på de typ 8 minuter som jag hade tillsammans med honom i en intervjusituation i samband med att han var och skulle hålla en stor så här, han är ju trollerikonstnär. Ja. Ja, om det nu kallas för det. Ja, illusionist. Ja, men, ja, illusionist, men, ja, precis. Han skulle flyga genom Globen och allt vad det var, så här, trolla bort saker. Och efter showen så fick jag och några andra en kort stund med honom. Och det är möjligt att han hade en dålig dag. Han är säkert en helt fantastisk människa. Alla andra tider på året, utom de här 8 minuterna som jag fick med honom. Mm. Eller inte, jag vet inte. Men han var inte intresserad av någonting annat än att bara få det gjort. Han var aldrig här, nej, som Emma Thompson. Nej. Han tittade runt så här och jag försökte konversera med honom innan vi körde igång och liksom, ja, berätta lite grann vad jag hade för ambitioner med intervjun. Och sen när de sa, okej, nu kör vi. 5, 4, 3, 2, 1, go ahead. Ja, just det. Då kom leendet och liksom det här inställsamma. Ja. Så det var inte snyggt, tycker jag. Nej, men man lär sig ju av allting, så att säga. Alla kan ha en dålig dag. Ja, det är visdom helt och hållet. Någonting som du också, vi har gemensamt, är ju vårt sportintresse. Och du nuddade ju lite kring det. Du har gjort en hel del sportsändningar genom åren. Mm. Om du skulle så här få en fråga konkret från TV4 att leda ett stort sportprogram igen, skulle du tänka över den? Ja, det skulle jag absolut göra. Ja. Jag följer med väldigt mycket i sportens värld. Är det framförallt golf som du... Ja, det var mycket golf under en period. Jag kunde inte slita mig från livescore på PGA-touren och Europa-touren och Jesper Parnevik när han var som störst. Jag älskade att följa honom. Nu är jag ju på Champions Tour, den här veterantouren. Ja, han är din stora idol. Ja, jag tycker han var otroligt skön personlighet och attityd och inställning till spelet. Liksom. Han vann ju i Phoenix, Texas, när det nu var i början på 00-talet, tror jag. Och är det inte därför hans son heter? Heter inte han Phoenix? Det vet jag inte, men det är logiskt. Ja. Det är logiskt. Men han vann, alltså jag för mig, alltså det kan vara, han får rätta mig om jag har fel här, men jag för mig att han vann i Phoenix och han gjorde det i rosa brallor. Okej. Okay. Och tände cigarren innan han gått i mål på sista hålet. I know I win. Ja, lite grann så här. Och det var någon som sa efteråt, it takes big balls to play a golf tournament in pink pants in Texas. I can think so too. Nej, men, jag skulle överväga det. Just nu jag är väldigt fascinerad av andra sporter nu också. Jag tittar mycket på baseball och amerikansk fotboll faktiskt. Jaha, ja. Ja. Okay. Och NHL-hockeyn och vår svenska fotboll och lite europeisk fotboll och sådär. Det är mycket resultat som tickar i mitt huvud. Så. Ja, det är ju min fru brukar skoja med mig och säga så här, när hon pratar med andra så här, vet ni vad han gör? Det sista han gör på kvällen, jag sneglar på hans telefon. Han har liksom helt svarta sidor med massa siffror och det bara snurrar så här. Då har jag kollat in någon resultatsida. Ja. Det är ju snart dags för svenska fotbollslandslaget. Nästa lördag så är det match igen mot Kosovo och sen Kosovo. Grekland. Ja, det blir 9 och 12. Ja. Zlatan är tillbaks. Han är tillbaks, jag undrar hur klokt det är alltså. Det kan vi spekulera länge i. Ja, om jag var han så skulle jag vilja bli frisk ordentligt, för han har varit väldigt sjuk. Han har väldigt lätt att bli skadad sista tiden alltså. Jajamän, så är det. Ja. Du, Rickard, om jag säger den 26 augusti 2005, vad ringer för klockor hos dig då? Ja, det kan ha varit då jag gjorde mitt absolut första Postkodmiljonären. Helt 100% sant. Är det så? Ja, det är 100% sant. Och i 16 år har alltså Rickard Sjöberg varit programledare för den långköraren. Ja. Och det börjar närma sig Ingvar Olsberg där på spåret. Jag tror att han har varit 19 år eller 18 år. Och sådär. Så du är på väg uppåt. Vad är liksom framgångsreceptet med Postkodmiljonären? Postkodmiljonären bygger på världens bästa och största frågesportformat. Det är det man kallar själva frågesportmotorn som vi jobbar med. Nämligen Who Wants to Be a Millionaire? Mm.
skapades 1998, tror jag, i London av ett produktionsbolag som heter Celador. 2000 kom det till Sverige. Mm. Bengt Magnusson var programledare för Vem vill bli miljonär. Han höll på i 3 år. Med sin bullrande röst. Jo, tack. Och det var stort och 10 miljoner tror jag var högsta vinstsumman i första året i alla fall. Och sen efter 2003 så var det ett uppehåll på 2 år då jag hade ett annat frågesportformat som hette En ska bort. Och efter det, 2005 den 26 augusti, så kom Who wants to be a millionaire? Vem vill bli miljonär? Tillbaka. Men då brandat av Postkodlotteriet. Så då kallade vi det för Postkodmiljonären istället. Men frågesportmotorn är ju exakt densamma. Men med den skillnaden då i programmet att vi har sprängt in dragningar och utdelningar av Postkodlotteriets vinster. Och vi backar tillbaka. Minns du när du liksom fick ett konkret förslag att leda Postkodmiljonären? Du kommer ihåg det än idag. Ja, var jag och Roffe Solman, en legendarisk tv- och filmproducent som numera faktiskt bor väldigt nära varandra, men det gjorde vi inte då. Men han ringde till mig och frågade, vill du ta en lunch? Ja, okej. Och då höll jag på med den andra frågesporten som var ett av Folkspels flaggskepp på den tiden, det vill säga Bingolotto-koncernen. Så jag var ju upptagen med det. Men då sitter vi och käkar på Östermalmstorg någonstans, på Lisa på torget där tror jag. Och han säger, vet du vad Rickard? Vi håller på med stora grejer. Om det skulle vara så att En ska bort inte får ytterligare en säsong. Vill du göra Postkodmiljonären då istället? Ja, gör jag inte det ena så jag måste, något måste jag göra. Så att, ja, det kan ju vara intressant, tänkte jag. Bra, för det här kommer smälla till snart. Och han fick ju rätt. Så då fick jag frågan. Och då visste jag egentligen inte vad jag tackade ja till egentligen. Jag tänkte att men frågesport är ju jätteroligt. Men jag undrade hur långvarigt det skulle bli egentligen. Eftersom jag visste att vårt frågesportformat En ska bort. Nej, En ska bort heter det inte. Alla mot en. Alla mot en. Förlåt. Heter det. En ska bort är något annat som jag har gjort här. Alla mot en. Ja. Alla mot en var jätteframgångsrikt. Hade supermånga tittare. Men Folkspel som finansierade det. Mm. De sålde inga fler lotter på det. Nej. Inte tillräckligt i alla fall. Nej. Så jag tänkte det blir väl samma sak med det här. Första året så fick jag ju rätt. Postkodlotteriet gick back. Det var första året var det. Ja. Andra året ännu mer back. Aha. Och jag tänkte det här kommer inte hålla länge. Alltså. Men sen började det vända uppåt. Mm. Och då började också gå, efter första året så skulle ju då våra organisationer, det var Rädda Barnen, Barncancerfonden och Världsnaturfonden som var först ut som förmånstagare. Mm. Och de har blivit lovade en viss summa för att vara med i vårt koncept så att säga. Oavsett om vi gick vid vinst eller förlust. Och de här pengarna togs ju från de holländska, som jag förstår, initiativtagarnas egna fickor. Privata fickor egentligen. Men vid första utdelningen till de här organisationerna. Så det var ett litet sällskap och de skulle få se vad de skulle få. Så gick det upp för mig att det här är viktiga grejer. Mm. Det här är inte bara en frågesport i tv. Nej. För där satt jag med representanter från Rädda Barnen, Världsnaturfonden och Barncancerfonden. Mm. Och Barncancerfonden som jag tror då omsatte 40 miljoner kronor. Mm. Fick en check på 20 miljoner. Och så tänkte jag, vänta här nu. Tänk vad mycket, och då hade jag varit och besökt Barncancerfonden på sjukhus och sett hur de jobbade. Mm. Tänk vad mycket bra de gör för de pengar som de omsätter redan nu. Och nu får de 50% till. Ja,
Fantastiskt. Det var nästan, det skakade om mig. Så jag kom hem och berättade för min familj. Så, vet du, det känns som att på varje krona så finns det ett namn skrivet på ett barn som någon gång kommer ha hjälp på ett eller annat sätt. I bästa fall räddas till livet av de här pengarna. Det är underbart. Det är underbart. Ja, och så kan man se på alla de 58 organisationer som vi nu jobbar med. För nu har ni ju verkligen... Det är en jättebukett. Det har ju bara vuxit och vuxit och vuxit. Så varje år ger vi bort 1 miljard kronor till de här 58 organisationerna. Som alla gör fantastiska saker. Och det är ju... Det är inte jag som ger bort pengar. Det är inte mina medarbetare på Postkodlotteriet som ger bort pengar egentligen. Utan det är lottköparna som stöttar de här organisationerna. Så jag vet inte om du är med i Postkodlotteriet, men... Jag har varit. Ja. Det är upp till var och en. Men för de som är det, de skulle kunna snacka med varandra och säga, vad har du gjort idag? Så här. Nej, jag vaknade på morgonen och försov mig lite faktiskt. Drog en snabb frukost, åkte till jobbet, hade några möten och så stukade jag foten på väg till jobbet och eller till lunchen och så. Ja, och sen räddade jag en orangutang på eftermiddagen i Borneo. Mm. Jaha, vad gjorde du då? Ja, ungefär samma, men jag var med faktiskt och såg till att ett gäng reumatiker fick bättre vård genom att forskningen stöttades där. Ja, vad kul. Mm. Så det är så det är. Ja. De här pengarna, pang, rakt in till människor som verkligen vet hur de ska användas. Det är helt underbart. Det är fantastiskt. Mm. Rickard, om du själv skulle liksom få slå dig lite för bröstet här nu och berätta för mig och tv-tittarna varför liksom 16 år som programledare, jag tänker vilka kvaliteter du måste besitta, för att det är ju faktiskt så här att programledare byts ut mellan vissa år man har gjort ett program, men du har varit kvar. Ja, vilka egenskaper? Det har väl delvis med formatet att göra, som jag aldrig kom fram till där jag snurrar bort. Det gör ingenting. Ja, men formatet är väldigt starkt. Man märker det när man försöker skapa nya frågesportformat. Att hur man än vrider och vänder och man lägger in hjälp hit och dit och trappstegar och spärrnivåer och sånt där. När det väl kokas ihop på slutet så liknar det Postkodmiljonären, eller Vem vill bli miljonär? Titta på alla frågesporter som är framgångsrika. 15 frågor har vi, man kan ha 13, man kan ha 20. Livlinor har vi, man kan ha 2, man kan ha 5. Liksom. Man kan ha hjälp från höger och vänster och sådär. Man kan ha säkerhetsnivåer, det mår alla bra. Det är som att det är frågesportformatens original på något sätt. Så det är väldigt starkt. Så att jag har fått jobba med det. Det har gjort att många har tittat genom åren. Sannoliken. Och som programledare så är det en ynnest att få jobba med ett så starkt format. Det förstår jag. Och sen har jag gjort en del rätt också. Och jag tror att närvaron både i en sån här stund som du och jag har och i ett gameshow-program och i vilket tv-program som helst egentligen, är jätteviktig. Jag tror att du kan förbereda dig, men jag i alla fall mår inte bra och blir inte en bättre programledare om jag har koll på allt, kan allt utan till och det inte kommer några överraskningar för mig. Jag mår bra av att bara vara 75-80% förberedd. För då finns det lite nyfikenhet kvar på toppen där. Just som det. Jag undrar, som får mig att vilja stanna kvar i vad du säger. Och vart ska det här samtalet ta oss? Liksom? Ja. Det där älskar jag. Och nu kan man ju tycka att Postkodmiljonären, det är inte långa samtal. Vi ska ju ställa en massa frågor också och få en massa svar också. Men emellanåt så får vi små korta pratstunder om saker som känns betydelsefulla. Det gillar jag. Jag gillar det här skiftet mellan viktigt och oviktigt, skratt och gråt. Typ. Ja. Spänning och avslappning. Så. Vad kul att du... Så att jag attraheras av det, av allt det här. Det tror jag är en lycklig kombination tillsammans med det här fantastiska frågesportformatet.
Ja, jag tänkte precis säga det. Din otroliga närvaro, det känner man ju väldigt. Vi sitter ju naturligtvis nära, men jag har känt den under hela intervjun. Och dessutom när man tittar på dig så märker man, du är liksom hemma i soffan. Fast tack. Du inte... Ja, verkligen. Jag ser det som en komplimang. Ja, det ska du verkligen göra, för du är suveränt. Jag förstår ju naturligtvis att du har 1000 olika anekdoter från inspelningarna av Påskmiljonären. Skulle inte du vilja berätta för mig och tv-tittarna alltså, den mest dråpliga händelsen under alla dessa år? Alltså, när det har blivit riktigt fel någon gång. Ja. Var det väldigt trevligt. Fel, alltså det är ju... Vad är fel? Ja. Låt oss inte fastna i fel. Men det är en intressant fråga. För vi gör ju... De flesta av oss har så höga ambitioner med allting vi gör. Vi vill att det ska bli exakt så som vi planerar. Ja. Och då är det per definition bra, tror vi. Mm. Tror vi. Jag vet. Av alla de klipp som finns på YouTube från mitt program så tror jag att 95% har kommit och sprungit ur situationer där det inte blivit som vi planerat. Och det är då det blir kul, det är då det blir bra. Det är där guldkornen finns. Ja, jag håller med dig. Det är jättemärkligt. Och det vet ju vi. Vi vet ju att där kan det hända saker. Ändå så är vi så förtvivlat rädda för att hamna där. Ja. Så att så fort någonting inte blir som vi har planerat. Nej, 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 nej. Bryt. Ja. Nej, bryt inte. Nej. Kör tills skiten rasar. Ja. Va? Ja, ja. Va? Jag har en överenskommelse med min producent. Så jag säger att jag tänker gasa, du får bryta. Ja. Så när det är helt käpprätt åt skogen, då kan du säga något i mitt öra. Men fram till dess, låt mig vara. Ja. Vi får se var det landar någonstans. Och en del av dem där, när man sitter och flabbar åt en össkötte som inte kan uttala Dr. Dre. Nej. Ja. Är han här? Nej. Ja. Utan han säger Dr. Dre. Ja, Dr. Dre. Och han säger det 7 gånger på 30 sekunder när han ringer till sin kompis. Är du säker? Dr. Dre. Dr. Dre. Menar du Dr. Dre? Och jag sprack ju liksom. Det var ju säkert... En bra imitation, Ica, måste jag säga. 5-10 år sedan, jag vet inte. Och naturligtvis så har vi ju grävt lite på YouTube och hittat 2 ljudklipp. Ja. Så lyssna nu och njut för 17. Varsågoda. Du har bränt, du har likbränt en livlina. Du har bränt ett lik. Du har 2 lik kvar. Och det är 50-50 och ringet lik. Ja, du förstår vad jag menar. Ja. Det funkar lika bra. Det var snabb. Ja. Det var snabb. Det tog han direkt. Vi kör andra klippet direkt här på 17. Ös på va? Fuck you. Ja. Nej, men det är familjeprogram. Jag tar dubbelsax på den. Men jag får inte vara med. Aja, aja. Boom. Vad säger jag? Ja. Jag tycker den är klockren. Alltså. Ja, men det här var ju första exempel. Det var ju jättebra exempel på när det hade varit lätt att bara säga, oj nej, nu blir det fel. Det här tar vi om. Exakt. Men istället så ålar man sig ur det på något sätt och så slutar det med ett garv och alla tycker att ja, alla förstår. Nu kör vi. Ja. Men det finns nog inte alla programledare som har samma förmåga att kanske glädjas åt när det blir lite galet. Nej, men jag har ju hållit på snart i 30 år också. Så att, ja. Jag tror ju att Påskmiljonären kommer att leva för evigt. Jag hoppas det. Överleva mig? Du kommer att köra tills du blir 80. Jag hoppas innerligt. Och någonting annat som kommer leva för evigt är ju din gudstro. Ja, det kommer jag göra. Som jag tänkte att vi skulle prata lite om. Ja. Hur ser den ut? Om du skulle liksom försöka, går du ofta i kyrkan? Och... Ja, nu har det varit pandemi och sådär, så då har vi inte varit i kyrkan. Men vi har försökt att kolla på tv-sända gudstjänst helt enkelt. På nätet, på YouTube. Men hur ser min gudstro ut? Ja, den står inte still, men den är mig given på något sätt. Jag är en av de där som... Jag tror att jag aldrig har tvivlat faktiskt. Nej. Och det finns många som
tycker att tro är jobbigt, för att emellanåt så hamnar man i tvivel. Finns Gud eller finns Gud inte och sådär. För mig har det aldrig varit så. Utan för mig har det varit, han säger, och det är ju på grund av den uppväxt som jag har. Där man sa att Gud är han, men för mig är inte Gud han och inte hon. Utan det är, för mig är idag Gud en oerhört varm och positiv kraft. Och som jag väljer att kalla Gud. Och det är inte ett förflummande av religionen, av kristendomen från min sida. Det är ett sätt att på något sätt utvecklas från den här barndomstron som jag hade. När trons enda sätt att kunna bli verklig för mig var att jag bildsatte med fysiska föremål eller människor som jag kunde relatera till. Mm. Ja, men då var det ju gubben på molnet och skägget och att få krypa upp i hans famn och sådär. En fadersfigur som är med kraft men med värme och så vidare. Ja. Men jag menar idag att kraften, värmen, fadersfiguren eller modersfiguren, den finns i den här goda viljan som vill mig väl. Mm. Och där är jag idag. Och jag vet att för mig är det en konstant att den finns. Att Gud finns. Jag behöver inte... Nej, jag tvivlar inte på Guds existens. Inte ens när jag har haft mina dippar i livet som jag ritade ut förut. Har jag skällt på Gud. Jag har inte sett på mig själv som en sån... Som något att räkna med. En auktoritet som har rätt att ta den platsen. Att skälla på Gud. Nej. Vem är jag? Nej. Att berätta för Gud hur livet ska styras och hur livet ska vara för mig. Mm. Va? Mm. Så resonerar jag. Mm. Och jag tror verkligen... Alltså, människor går igenom fruktansvärda saker. Jag har all förståelse för att man tvivlar på Gud. Men för mig har det varit på det här sättet att jag har... När det varit tufft, och då väl medveten om att mina tuffa perioder inte är någonting jämfört med de som förlorat släktingar och vänner och syskon och föräldrar och äkta makar på fruktansvärda sätt. Men för mig har det varit så att jag vet inte i det långa loppet var det här kommer sluta någonstans. Nej. Jag förstår det. Jag vet inte när jag betraktar någonting som dåligt. Mm. När jag gråter. Mm. Vilket jag alltid kommer göra när jag mår dåligt. Mm. När jag känner sorg. Vilket jag alltid kommer att göra när jag blir ledsen. När någonting fruktansvärt händer mig. Och jag har rätt att känna det här. Men handen på hjärtat, Rickard, så vet inte jag att det som jag där och då uppfattar som dåligt och fruktansvärt alltid kommer att vara det för mig. Nej. När jag var på botten i samband med skilsmässan, det var en stor förlust för mig. Verkligen. En jobbig stund i livet där mina drömmar och min övertygelse om vad ett äktenskap var, allt sånt, mina värderingar utmanades. Mm. Inte ens då när jag mådde som värst så kunde jag på något sätt veta att nu är jag på botten och här kommer jag förbli. Det här är skit liksom. Mm. Men se på mig idag. Mm. Jag är lyckligt gift med en annan kvinna och mitt ex har det bra också. Och det blev ett liv av det här också. Liksom. Ja. Jag har en bekant som jag pratade mycket med under samma perioder faktiskt, som gick igenom en svår period i sin familj. Hennes slutsats av situationen var, varför skulle just jag, alltså av sin egen situation, varför skulle jag drabbas av det här? Det här var inte det jag ville. Nej. Det här är fruktansvärt. Mm. Och jag förstår, absolut, jag förstår att hon kände så där och då. Mm.
med tanke på det som hände henne. Men se på henne idag. Exakt. Vi vet aldrig var det tar vägen. Nej, det och vi vet inte vilken pusselbit det här är i det stora perspektivet. Nej. Och vi kan ju försöka lista ut det. Och i bästa fall så förstår vi. I andra fall, i sämsta fall så får vi aldrig reda på det. Eller så får vi reda på det väldigt sent. Och då kan jag säga, aha! Var det därför det hände 1975? Mm. Ja, man tänker med. Ja. Va? Ja. Men jag, i grund och botten, min inställning är att jag ser inte mig själv, jag tar inte mig själv på så stort allvar att jag tror att jag kan bedöma vad som är bra och dåligt och rätt och fel ur Guds perspektiv. Nej. Det finns ju väldigt många som söker en tro. Mm. Och de letar och letar. Och bara jag hittar min tro så kommer allt bli bra i mitt liv. Mm. Och kyrkan, det kan man ju bara enkelt säga. Gå till en kyrka, för man behöver ju inte på något sätt tro på Gud. Men man blir ju väldigt lugn av att komma in i en kyrka. Ja. Och sådana saker. Ja, absolut. Och det gör det. Ja. Även om du inte har en tro. Ja. Strunt samma. Exakt. Utnyttja den här platsen. Det är en jättefin plats. Mm. Och sen om du hittar något eller inte, om du kallar Gud för kraft eller Gud, det spelar... Det uppmanar vi tittarna till. Ja, definitivt. Ja. Rickard, det finns ju väldigt många offentliga personer där ute i Sverige som verkligen pratar väldigt mycket om sitt privatliv. Vi har ju några exempel på gästerna vi har haft här som ofta, ja, de fräker ut sig och berättar allt vad som händer där. Ja, men du har valt en annan linje där. Du ja. Har inte pratat jättemycket om ditt privatliv i åren. Nej. Så har jag valt att göra. Ja. Jag har inte gjort några hemma hos reportage och jag har inte pratat jättemycket om mitt privatliv. Har det varit svårt, tänker jag, du är ju väldigt extremt offentlig att hålla inne med privata saker. Det kan inte varit alltid... Nej, men jag vill ju gärna dela med mig å ena sidan, men å andra sidan så mår jag bra av att ha en sfär i mitt liv som jag vet är, det är min och mina närmaste. Ja. Och jag tror att det har... Det, förhoppningsvis så gör det att jag kan skilja på eller har lättare att skilja på den riktiga världen och den här låtsasvärlden som ofta existerar i tv-sammanhang. Och, om du förstår vad jag menar. Jag förstår. Ja. Har du blivit respekterad av journalister och så? Ja, de har inte så stort val. Nej. Säger han inte något så säger han inget. Ja, just det. Och jag har varit väldigt försiktig med att jag har valt att inte lägga ut bilder på barnen i sociala medier. För jag tänker att nej, det får de bestämma själva sen när de blir 18 och sådär. Ja. Och andra resonerar annorlunda. Ja, jättebra. Ja. Det som funkar bra för dig, det kanske inte funkar för mig och tvärtom. Sådär. Så. För du är ju för katten tonårspappa. Ja. Jajamän, Lilly och Gloria. Ja, precis. Så, hur skulle du själv beskriva dig som pappa? Jag är också pappa till en dotter. Ja. Så att det är en dotter då. Nu har jag ju två döttrar då. Ja, det har du. Jag har ju egentligen fyra bonusgrabbar också. Ja. Annika har ju fyra killar och de två äldsta är 27 och 28. De är utflugna. Ja. Men de vi har hemma med jämna mellanrum då, eftersom vi är en hopklistrad familj så här. De är då nu 12, 14, 16, 18. Ja, det har att göra. Ja, det är fantastiskt. Och det är ungefär som den här livskurvan. Det smäller ibland och det är lite av varje. Det är underbart och det är tårar och det är skratt och det är kärlek och kramar och sen dörr som flyger in. Och... Ja, min dotter Lovisa, hon är 9 så att jag vet vad som väntar när några år framåt där. Ja, det är som det ska. Hur skulle du själv beskriva dig som pappa då, Rickard? Är du en är det tycker tjejen att det är coolt att ha en farsa som är på tv? Jag är osäker på det. Jag tror att ibland lider de kanske lite av det. Ja, just det. När man går och i någon galleri eller något sånt där. Men det är nog lite, jag tror att det är lite både och faktiskt. Mm. På ett sätt är de stolta, men på ett annat sätt så kanske det stålar dem lite. Och när vi ändå är inne på det där genom att gå genom offentligheten och så, genom en galleria till exempel, vänjer man sig någon gång vid att få blickar och sådär? Eller hur är en sån situation? Ja, det tycker jag. Det vänjer man sig vid. Och det som händer för mig det är att jag försöker sköta mitt liksom. Ja.
Jag bara tänker på att om jag själv skulle vara i dina skor och skulle gå in på ICA Maxi och handla någonting. Mm. Jag är ju liksom artig och så här och hälsar. Jag skulle liksom inte klara av den delen, för jag skulle ju hälsa på varje person som tittade på mig. Hej, hallå, trevligt, hej. Och det, ja. För annars så känns det som att man är en del av allmänheten. Nej, men så är inte jag riktigt. Även om, men om någon kommer fram till mig och hälsar så där, då ger du en snygg. Nej, då försöker jag ju hälsa tillbaka, men är jag där privat, framförallt om jag är där privat med familjen och med barnen, då försöker jag verkligen hålla det så kort som möjligt, för då känner jag att nej, men nu är jag med dem. Nu står vi och väljer bröd här faktiskt. Ja. Nu vill inte jag prata om postkoder eller så här, men ofta alltså 999 gånger av 1000 så är de som kommer fram till mig väldigt väldigt positiva och glada. Och det går jättebra. Och det tycker jag min familj respekterar också. Och faktiskt kan le åt ibland också. Det låter härligt. Ja, ja. Nu, Rickard, ska vi prata om den boken som du har skrivit. Mm. Våga vara modig. 25 februari kom den ut, om jag inte det kan nog stämma. Missminner mig. Ja. Och jag vill gärna att du berättar allt för mig och tittarna. Mod handlar den om, och varför skrev du den här boken? Det började egentligen med att jag tillsammans med förlaget då kom fram till att vi ska skriva en bok om mod. Ja. Och med utgångspunkt från min värld i frågesportsammanhang egentligen. Där det ju krävs jättemycket mod från två infallsvinklar egentligen. Både i min position att ställa mig på scen och prata kväll ut och kväll in. Men också att sätta sig i heta stolen och att anta den utmaningen krävs en massa mod också. Det förstår jag. Och vad som händer i kroppen rent biologiskt när vi känner att pulsen ökar, när vi kanske får tunnelseende och vi svettas och benen börjar skaka och så här. Varför gör jag det egentligen? Vad är det som händer? Och vilka övriga symptom finns det på rädsla som jag faktiskt hamnar i? Men kärt barn har många namn. Så det är, pratar du med en psykolog så kommer han eller hon säga att rädsla, men det här är en akut stresssituation. Mm. Och då reagerar vi på det här sättet. Mm. Och så snurrade jag lite kring det och bollade med förlaget och skrev ett kapitel. Och så sa förläggaren att det här är jättebra, Rickard, men det är för smalt. Vi måste bredda det. Och då satte vi oss ner och zoomade vi in 10 stycken områden i livet som kräver mod. Mm. Och så skrev jag om dem. Det kan vara allt från att då stå på scen till att våga förbereda sig på rätt sätt inför en stor uppgift. Att komma tillbaks efter ett nederlag. Mm. Att våga sätta sig på hästen igen efter att ha fallit av. Eller satsa på kärleken efter en skilsmässa. Eller, utmana sig själv helt enkelt. Eller att våga möta främlingar. Ja. Att våga leva sitt eget liv. Och inte välja det liv som förväntas av en. Nej. Utan att lyssna på sig själv. Och ge sig själv chansen att infria drömmar istället för att välja det yrke som man tror att man förväntas välja eller den partner som man tror att man förväntas leva med. Det är sådana saker som det handlar om. Jag kanske generaliserar lite här, men jag tror att liksom, gemene man och svenska folket är så otroligt rädda för att misslyckas. Ja, så är det. Absolut. Och det är ett tecken i tiden skulle jag vilja säga, att vi är så infernaliskt rädda för att misslyckas. Återigen, vad är ett misslyckande? Mm. Är det att säga fel? Mm. Är det att sjunga fel som Patti Smith gjorde på Nobelprisutdelningen 2016 när hon kom till Stockholms stadshus istället för Bob Dylan som hade vunnit? Och hon skulle sjunga A Hard Rain's Gonna Fall. Mm. En av Dylans största låtar. Som Patti Smith kunde sedan barnsben egentligen. Som hon har sjungit många hundratals, kanske tusentals gånger. Inte minst tillsammans med sin
man som nu är död då. Men hon kunde den här by heart. Och hon förberedde sig ändå inför den här stora uppgiften. Kom till stadshuset och kände att nu ska jag få sjunga den. Och det är hennes tur. Hon tar sig igenom första versen med lite anspänning i rösten. Hon inleder andra versen. Och sen tar det bara stopp. Mm. Det blir bara svart för henne. Får inte ut ett ord. Orkestern snurrar runt kring det här rytmen som var då. I hopp om att hon skulle komma in i det igen. Men till slut så får hon kapitulera. Och så säger hon, I'm sorry. I'm so nervous. Ja, mänskligt. Mänskligt. Och hon känner ju där och då att nu är jag längst ner på botten. Jag har läst en intervju med henne efteråt. Nu är jag längst ner på botten i skammens rike på något sätt. Ja. Men hon får en liten applåd från publiken. Och hon lyckas starta om andra versen. Och ta sig i mål. Och när låten är klar. Då får hon det som nu betraktas som en av de absolut längsta applåderna i hela Nobelprisutdelningshistorien. Folk älskade det. Men hon är ju förstås helt uppslukad av det här nederlaget. Ja. Så morgonen efter i hotellfrukosten så är det flera Nobelpristagare som kommer fram till henne. Och säger, tack för igår. Och hon skäms lite. Och, ja, tack, men jag önskar att jag hade kunnat göra det bättre. Och då är det en av de här Nobelpristagarna som tar till orda och säger, nej. Det gör inte vi. Det var som att du levde vår smärta som vi känner så ofta. Ja. Du blev som ett levande vittnesbörd för allt det som vi känner i publiken. Och du tog det i mål. Du klarade det. Ja. Så helt plötsligt så har ju då det här fruktansvärda. Eller det här som jag har planerat. Det som hon har planerat skulle bli ett sånt fantastiskt framträdande. Det blev inte vad hon tänkte. Nej. Det blev någonting annat. Mm. Inte nödvändigtvis sämre. Nej. Häftigt. Mycket häftigt. Eller hur? Solen går upp nästa dag brukar jag oftast. Ja. Så är det så. Och man förstår ju den här skräcken att stå på Nobelprisutdelning och så skiter det sig liksom. När man ska sjunga, verkligen. Men varför berättar jag det här? Det är för att man får gärna sväva ut och du ska koppla det till mod. Ja, men jag tycker det är modigt att komma igen efter nederlag till exempel. Och det gjorde ju hon verkligen. Och vi ska inte vara så förtvivlat rädda för att hamna i det där fruktansvärda. Det finns ju forskning på det här som säger att 85% av allt det där fruktansvärda som vi föreställer oss ska hända, det händer inte. Nej. Och 78% av de 15% som återstår, det vill säga 11,7%, då är vi alltså uppe i 96,7%. De upplever att det är mycket lättare att ta sig igenom det här fruktansvärda än vad de hade föreställt sig. Mm. Då är det alltså 3,3% kvar. Och de allra, allra flesta av dem, de känner att ja, det var fruktansvärt, det var jobbigt, värsta tänkbara hände. Men här är jag idag. Nu är det över. Mm. Och då återstår bara några få promille. Liksom. Och det är rätt häftigt. Det är det. Och de promillerna, de består bland annat i att ja, spring inte in i ett brinnande hus för att rädda en katt när det precis håller på att rasa ihop. Liksom. Då behöver du inte vara modig. Nej, sant. Sant. Och sådana situationer kanske. Ja. Var kan man köpa denna goda bok? För det naturligtvis vill tittarna göra. Vad snällt. Den går att köpa i bokhandlar. Den finns på Adlibris och... Det finns ju fler sådana här nätbutiker. Man kan också lyssna på den på Storytel, BookBeat och Nextory. Så att då är det jag som läser in den faktiskt. Jag blir väldigt intresserad. Jag ska verkligen sätta tänderna i den här. Mod är någonting som alla kan... Det är som en muskel som man kan träna.
Och det spelar ingen roll om du är supermodig och räddar liv, räddar människor från brinnande hus varje dag. Eller om du känner att jag är jättefeg. Alla har sin lilla platå som man står på. Och den platån går att utmana. Aha då. Man kan putta lite på gränsen så här. Varje dag när man vaknar. Då händer det grejer. Då finns det hopp. Och varför ska man vara modig kan man ju fråga sig. Ja, det kan man också fråga sig. Varför ställer du inte den frågan? Ja. jag bjuder på den nu. Ja, nej, du behöver inte vara modig. Nej. Absolut inte. Det är ingen som tvingar dig. Nej. Det har ju gått väldigt bra för världen. Att den har klarat sig bra utan att du har gjort det ena eller andra. Eller tackat nej till att vara modig i olika sammanhang. Nu är du ganska modig i alla fall kanske. Men om någon som inte känner sig modig... Men det jag tror att alla mår bra av, det är att syna sitt liv emellanåt och fundera på vem är det som rattar det här livet egentligen? Mm. Var sitter jag någonstans? Sitter jag i baksätet eller är det jag som håller i ratten? Bjuda på sig själva, det kan man också koppla till mod. Att våga bjuda på sig själva som jag tycker att kanske fler människor borde göra. Det kostar ingenting att bjuda på sig själva. Det kostar inte att hälsa en extra gång, bjuda på ett skämt. Ja, absolut. Och det, vad är det värsta som kan hända med det? Ja, exakt. Ja. Nothing. Egentligen ingenting. Och om någonting skulle hända, då har jag väl kanske lärt mig något av det. Ja. Därför ska vi nu använda oss av lite mod, Rickard. Det har blivit dags för lite snabbfrågor. Förstår du? Ja. Och det kommer in ett litet kuvert. Okej, okay, Mattias! Och inte vilket som helst! Han är här! Man är med ryggen! Han är otroligt ont i ryggen nu. Okej, Rickard. Det är ju våra härliga prenumeranter som har skickat in lite frågor. Jag har ingen aning om vad det står här, så det är väldigt spännande att se. Jag ska läsa igenom lite snabbt. Ja. Det var spännande frågor. Favoritgodis? Jag tycker om chokladkakor med helnöt, så säger vi. Okej, helnöt. Vad är du mest rädd för i livet? Det har varit lite roligt nu att skriva den här boken. Jag är inte rädd för särskilt mycket. Jag har gjort väldigt så här, det som betraktas som modiga saker emellanåt. Jag har hoppat fallskärm och dykt bland hajar. Åkt Bobby Lillehammer och flodbåt i Coloradofloden. Liksom. En massa sådana där konstiga saker. Men de gånger som modet tryter för mig när jag känner att jag inte riktigt mäktar med att utmana rädslan, det är vid vissa konflikter. Ja. Det tycker jag kan vara jobbigt. Det tycker jag också. En del konflikter tar jag gärna tag i. Jag tycker att, vad härligt, nu sätter vi oss du och jag. Du och jag har en beef tillsammans. Nu rensar vi ut det. Ja. Nu kör vi. Det kan bara bli bättre. Du tog någon fika med någon person för några år sedan. Ja, det stämmer. Ja. Och någon som hade åsikter om Påskvårdlotteriet. Ja. Och det slutade jättebra. Ja. Verkligen. Ja. Men en del konflikter ryggar jag för. Och det är något som det får jag jobba med. Ja. Mm. Om du blev Gud för en dag, vad skulle du välja att göra då? Det var en bra fråga. Jag skulle jobba med människors egon. Jag tror att egot förstör ganska mycket i världen. Ja! Stämmer alldeles utmärkt, jag håller helt med. Nämn en plats i världen du besökt som du aldrig vill återvända till. Sunny Beach i Bulgarien. Ja, det har man hört ett och annat om faktiskt. Ja. Säga. Ja. Behöver vi säga mer? Nej, men vi skulle göra ett när och fjärran reportage där. Och det går ju charterresor dit fortfarande. Men just där och då för oss så blev det jättegalet. Liksom. Det var en familjestrand på dagen och sen blev det någonting helt annat. 5 minuter över 6 på kvällen. Så här. Jo då. Nej. Vad lägger du onödigt mycket pengar på? Personlig träning. Jag förstår det. Ja, fast nu går jag ju sönder för det mesta. Jag har en PT som jobbar hårt med mig. Jag sträcker mig bara, jag nyser liksom. Så att, Vad gällande ditt utseende är du mest nöjd med? Ja.
Näsan? Kanske, jag vet inte. Omöjligt. Don't know. Snygga knäskålar tycker jag. Vaderna kanske. Okej. Okay. Jaha, nu ska du få välja lite grann här då. Stefan Löfven eller Ebba Busch? Busch. Svårt. Stefan Busch. Eller Ebba Löfven. Okej. Okay. Ja. Nej, det var lite svårt faktiskt. Ja. Ja. Men det var bra svarat, Rickard, måste jag säga. Sex innan äktenskapet, okej okay eller inte? Okej. Okay. Ja. Kör bara. Nej, inte bara kör. Nej. Absolut Nej. Inte. Nej, jag förstår Nej. Vad du menar där. Sex tycker jag är, ja. det är någonting extremt vackert. Som vi ska vara... vi ska vara försiktiga med vem vi ger det till. Mm. Eller ska och ska. Jag tror att man mår bäst av att vara försiktig med vem man ger det till. Men att vara gift, den definitionen har ju förändrats många, många gånger genom årtusendena. Mm. Och den, så som vi definierar ett äktenskap idag, nämligen att från och med den sekund som du sätter ringen på fingret i kyrkan, då är du gift, så har det inte alltid varit. Och det kan man ju intressera sig lite för om man vill grotta ner sig i det. Men jag tror att man ska i sitt hjärta känna att ja, men den här, jag tror att ungdomar mår bra av att känna att den här personen älskar jag. Och vill inleda ett långt förhållande med. Det tror jag man mår bra av. Senaste filmen du såg på bio? James Bond. Har du redan sett den nya? Ja. Ja, men den vill jag ju också komma. Jag var på premiären faktiskt. Jajamän. Ja. Och alla säger att den var så himla bra. Fyra solar bland annat. Ja, jag tycker den var jättebra faktiskt. Okay. Jag brukar ha svårt för långa filmer. Den här tror jag var över 2,5 timmar. 2 timmar och 43 minuter. Ja. Är det Daniel Craigs sista film? Ja. Det är ja. Så. Ja. Är du en stor Bond-fantast? Nej, det kan man inte det säga. Är du inte? Nej. Däremot i början på 90-talet när jag jobbade på TV4 och blev hallåa, då satt jag och Hasse Wiklund, filmexperten på TV4 på den tiden, tillsammans med Nils Petter Sundgren. Legenden. Ja, verkligen. Vi satt så här bredvid varandra, rygg mot rygg egentligen. Så jag och Hasse, vi snackade en hel del film på den tiden. Och jag är grymt imponerad av honom och hans både kunskap och hans sätt att prata om film, faktiskt. Mm. Nu gör jag inte det lika mycket, tror jag, för nu är jag ju någon typ av radioprofil istället. Men... Ja, det var länge sedan man hörde honom prata om film på tv där. Mm. Ja, det var en rolig sista fråga, måste jag säga. Persikatt eller afghanhund? Ja, men jag är nog hundkille, så. Det får bli en afghanhund. Nej, afghanhund får det bli. Jag hade ju Uffe. Vår Lagotto Romagnolo, en italiensk tryffelhund i 13,5 år. Han gick bort hösten 2017. Och vi var, ja, han var min wingman genom mycket i livet. Det var härligt. Och vi åkte bland annat tåg till Göteborg, han och jag, och killarna sov på hotell liksom. Och han gick till studion och låg i logen på dagen när jag spelade in program, och jag gick ut och rastade honom ett par gånger varje dag och så där. Så promenerade vi till hotellet sen igen och sov. Och så åkte vi tillbaka till Stockholm. Ja. Men man kom ju varandra så otroligt nära med husdjur, alltså. Det är inte så. Men nu har inte blivit någon hund efter Uffe. Nej. Nej. Men tvingar du mig i valet mellan den här katten och en afghanhund, så tar jag afghanhunden. Rickard, vi ska börja nu och runda av den här underbara intervju lite grann. Men jag måste bara få fråga, vad händer framöver för Rickard Sjöberg? Nu drar ju inspelningen av Postkodmiljonär en gång igen. Kul! Ja, så nu laddar vi med program för nästa år. Ja. Vi ska göra en grannyra nu i oktober om en dryg vecka. Där 10 oktober tror jag. Jag vet inte när det här sänds. Nej, jag hörde att ni skulle besöka Nacka då, tänkte jag. Det har vi ingen aning om. Nej, än. och så är det, ja. Sen rullar livet under Postkodlotteriets vingar vidare faktiskt. Ja. Det är det som... Och så ska jag hålla en del föredrag under hösten här med och prata om boken. Mm. Köp den, kära tittare. Våga vara modig.
Och modig har ju Rickard Sjöberg sannolikt varit som har gästat denna tombola. Det har varit ett stort himla nöje att detsamma. Ha det här, Rickard. Detsamma, Johan. Verkligen. Detsamma. Tyckte vi fick till ett väldigt innerligt och fint samtal. Verkligen, ja. Hoppas att du har haft det trevligt. Det har jag, ja. Tusen tack för att du tog dig tid att komma hit. Tack själv. Och stort himla tack säger jag också till alla underbara tittare som följer oss i ur och skur. Och KCA Media, våran huvudsponsor. Utan er hade inte detta underbara program kunnat vara möjligt. Så tusen tack för det. Jag kommer stå till oss igen med en mycket intressant gäst. Jag får gärna till dem. Oj, hej Hejsan alla glada tittare. Otroligt tack kul att du ville ge till oss. Tack så mycket för att jag fick komma. Nu ska vi gå ut från studion till en låt. Han har skrivit den här boken Våga vara modig. Som jag tycker att ni ska gå och köpa. Rickard Sjöberg, mina vänner. Tusen tack till alla er tittare. Som sagt, utan er. Och utan våra hus också KCA Media. KCA Media. Ja, det får bli en sån här. Tusen tack. Tack. Väldigt fint. Det som är unikt med det här. Här har ni att klippa i alltså. Det hjälper små företag att växa i bland annat. Ja, nej, men ni får ta långa sjok. Så nu gör vi så här. Gå in på www.kcamedia.se för all tänkbar information. Ja, väldigt fint. Hörrni, tusen tack vill jag också säga till alla er som kommenterar våra program. Ibland det är det ris, ibland är det ros. Då har ni lite att välja på. Tänk på en sak. Skriv inte personangrepp. Till exempel att jag skulle gå på knark. Det är så otroligt befängt. Så sådana kommentarer kan ni ta bort. Men ni kan ju kommentera hur jag är som programledare till exempel. Vevar jag för mycket med händerna och sådana saker, det är okej. Men lova, gå inte på personangrepp. Hörrni, jag säger bara så här. Vi ses snart igen med ännu en intressant gäst. Tills dess, var riktigt, riktigt rädda om er. Hej då!